Ring, klocka, ring brukar ju låta när man närmar sig 12-slaget, visst är det så? Ja, det är så, absolut. Och sen dör man. Ja, just det. Sen bara, nej, det blev ingenting. Nej. Måste man hitta en ersättare. Exakt. Men det har inte vi tänkt att göra riktigt än. Vi tänkte köra på ett tag till. Men trots det så är det ändå dags att sammanfatta år som gått, ja. 2014. Om allt går som det ska, om allt är som vi har planerat, så tittar ni på det här klippet på nyårsafton eller efter nyårsafton. Om inte någon råkade publicera det typ 5 dagar innan eller någonting. Det är sånt som kan hända. Det vore som, ju dumt på något sätt. Och som har hänt, ja, helt det, enkelt. Ja, det har hänt. Men vi ska i alla fall försöka gå igenom med er vad som har hänt under året lite. Göra lite neddykningar och kanske även bjuda på några inte så överraskande överraskningar. Tidigare år har vi experimenterat lite med att vara utomhus. För 2 år sedan så stod vi i knädjup snö framför en gran. Allting var väldigt fint. Det var bra känsla. Fint. Fint. Väldigt fint. Nu är det inte snö ute. Det är snarare lite regnigt. Vi kan ju tyvärr inte spela in det här samma dag som det är nyårsafton. Och det är mycket möjligt att ni har snö ute nu. Men i den här tidsåldern som vi är nu, vilket är några veckor innan nyårsafton, så är det inte snö. Och därför är det inte så kul att stå utomhus. Vi provade det i fjol, stå ute i kylan och regnet och sådär. Det gick sådär, Jonas är på att frysa ihjäl om ni kommer ihåg. Så i år tänkte vi, vi kör faktiskt inomhus, vi kör i studion. Och istället fyller vi upp bordet med lite hårdvarugodsaker. Ja, det tycker jag definitivt. Med det sagt så sätter vi igång, för det här kommer ju bli långt och innehållsrikt ändå. Så vi behöver inte stå här och bladdra i onödan. Vi hugger tag i lite statistik, det brukar vi faktiskt inleda med. Ja. Vi har tittat på tidigare år och kommit fram till det. Har lapp, det kan man, får man ha när man ska läsa mycket siffror. Under 2014 har vi haft inte mindre än ungefär 900 000 inlägg i forumet. Vilket är ganska galet. Vi har haft ungefär 75 000 nya trådar. Det är ni som står för det, fortsätt med det. Mycket, mycket trevligt. Det är även ni som står för sammanlagt ungefär 8000 gallerier. Wow, på, det är många gallerier alltså. Ja, era datorsystem och gud vet allt som ni lägger upp gallerier på. Jättekul, fortsätt med det. Och sist men inte minst så har det publicerats ungefär 25 000 annonser i våran marknad. Vad säljer folk? Säljer de sina liv? Inte, men jag skulle tro att majoriteten av dem är under de här gratis kampanjerna vi kör ibland. Precis, för då säljer folk ta med fan vad som helst. Och ganska många gånger också. Eller på att säga. Inte samma sak många gånger, för det är ju bedrägeri. Ja. Ja, sånt gör vi inte. Så ska det vara. Och det är kul att säga också med det här, det är ju att det kommer faktiskt hända ganska mycket nya grejer på sajten någon gång under nästa år. Vi har ju en ny version som vi pratas lite om i forumet, Sveklockers 6.0 som den heter internt. Yes. Och den kommer rullas ut någon gång under nästa år. Och det kommer ju givetvis mer detaljer om det när det börjar närma sig. Men det ska bli kul, helt egendesignad och uppfräschad mjukvara där, både för forumet och för den relationella delen. Och när du pratar om den relationella delen, lite siffror där också. Publiceras ungefär 1400 nyheter under året, vilket är mer eller mindre samma som i fjol. Så det är bra nivå. Vi håller oss där. Vi har publicerat ungefär 70 recensioner med sammanlagt över 100 stycken testade produkter. Ja, det har blivit ganska många. Man tänker tillbaka under året, det kan inte ha varit så mycket. Så bara, fan, det var ganska mycket ändå. Ja, det summerar ihop bra alltså, när man börjar räkna vad vi egentligen har kikat på. Precis. Och som vanligt då, så har vi gjort en liten sammanställning med alla testade produkter under året som antingen kommer eller har redan publicerats. Så den kan man kika på om man inte kommer ihåg allihopa. För det är inte jag. Så är det med det. Och så har vi kompletterat den med ungefär 70 stycken artiklar utöver de här recensionerna då. Ja. Och det handlar om allt från fredagspaneler till lite podcast, olika snabbtittar på saker. Det är lite speltester och sådana grejer. Precis. Så 70 stycken sådana. Ja. Och vi räknade lite och konstaterade att vi hade ännu fler i fjol, men då hade vi bland annat väldigt många fler podcast. Ja, precis. Lite. Så det är sånt som händer. Det ändras saker helt enkelt. Precis. Så var det med det? Ja. Då har ni statistiken, tar på fötterna där. Det är mycket siffror. Mm. Ja. Jag har redan glömt dem. Ja, jag kunde det. Hur många recensioner var det? 5? Ja. 5. Ja. 5 och vi har recenserat 4 produkter. Okay. För det var 2 recensioner på samma produkt. Ja, så var det, ja. Precis. Mm. Det är sånt man kommer ihåg. Kommer du ihåg vad vi gjorde i början på förra året? Jag kan utan att tänka så mycket på det säga att vi var på CS. Ja, det är ganska lätt att hålla koll på det. Vad gjorde vi i början på förra året? Jo, vi åkte till Las Vegas. Det är skitbra när man ska fira nyår. Vi märkt att man kan inte göra så. Nej. Man kan inte göra typ nyårsresan. Typ så, vi firar den på Bahamas.
Nu kan man ju rent tekniskt göra det och sen åka direkt till Las Vegas efter det, men det är inte lika kul. Dessutom måste man planera Vegasresan så långt före, för hotellen och allting tar slut så snabbt under CS. Så att då måste man planera sin Bahamasresa ännu tidigare, typ nu för nästa år. Exakt. Och det är ju jobbigt, man kan inte spontanboka någonting. Så Bahamas. Det är bara att inse att ja, januari, början på januari, då åker vi till Las Vegas och så är det bara. Så är det. Så vi kan väl börja där helt enkelt. Vi börjar på CES 2014. Du och jag åkte dit. Vi bodde, vad bodde vi? Treasure Island. Treasure Island, piratskepp. In hindsight, vi kommer inte bo på Treasure Island en gång till. Om det ni får välja, bo inte på Treasure Island. Nej, det ser bra ut på pappret. Det ser ut att vara typ så här lite bättre än alla andra hotell. Men det är inte mycket bättre än alla hotell. Det är snarare lite sämre. Speciellt deras restaurangutbud. Som och deras kasino. Ja, gud. Äckligare än standard. Men de har en liten tram över till, vad var det? Mirage var det, va? Jajamän, ja, den kan man åka. Och det är trevligare. Det tycker vi i alla fall. Men på CS får man ju alltid se lite av de här trenderna som sker och ska liksom sätta sitt avtryck under året som kommer. Och vi sprang runt både på mässan, på olika sviter och så vidare och träffade lite olika folk. Och jag har skrivit ner några små punkter här som vi fick se. Dels så fick vi bli inbjudna av Valve, vilket var egentligen första gången som de höll något form av event där. Och de skulle då snacka Steam Machines, och det har ju snackats ganska mycket Steam Machines även under förra året. Och det de skulle göra var i princip att visa upp alla olika tillverkares första Steam Machines. Bland annat Svenska Webbhallen som ställde upp med sina modeller. Gabe var där. Gabe var där, han stod och snackade och sen gick han därifrån. Så jävligt sliten ut. Ja, det gjorde han faktiskt. Var han sjuk? Jag tror nästan han var sjuk. Ja. Han, antingen det eller så är jag inte orolig för hans hälsa. För han såg... Han jobbar för mycket. Ja, han såg extremt sliten ut. Men han lyckades i alla fall presentera de här Steam Machinesen. Det gjorde han. Och det... Någonstans där tog det också lite stopp, ja, kan man väl säga. Precis. Det var väldigt mycket snack om det då. Det var, nu kör vi. Det är typ 14-15 tillverkare som kör stenhårt på det här. Och sen så händer det inte så mycket mer än så. Nej. Nej. Det kom av sig lite, Steam Machine-satsningen, tror jag de flesta har känt. Väl känner att de inte är riktigt redo. Det filas fortfarande på hårdvara, mjukvara, ja, och sådär. Men... Jag har inte snackat så mycket om det. Nej, det har faktiskt inte det. Året. Det senaste jag hörde var att handkontrollen fortfarande inte var klar. Att de håller på att finslipa på den. Och den har de också i princip designat om helt sedan den vi testade då. Ja, precis. Så det ska bli... Jag har inte hört någonting av Valve inför årets CS faktiskt. Nej, så vi får väl se om de ställer ut någonting. Ja. Eller om de väntar tills de faktiskt har någonting rejält att visa upp liksom. Men det är ju garanterat fortfarande någonting som det jobbas på. Det är bara att basset har helt klart minskat lite jämfört med för ett år sedan. Exakt. Och det betyder inte att folk inte kan bygga vardagsrumsdatorer som går att spela på. Oh, nej. För det gör ju folk ändå. Amen. För vi återkommer till konsolerna sen. Men det har inte varit 100% superduper att spela på nuvarande generationens spelkonsoler. Ibland så är det bättre att vara PC Master Gaming Race helt enkelt. Amen. Ja. Andra trender. Välda tv-apparater. Eller krökta. Som vi kurvade. Eller kurvade. Fått jättemycket skit för att säga kurva. Men det var för att ingen visste hur man skulle... Jag menar, till och med Samsung själva sa kurvade då. Och nu är det... De ska vara välvda. Mm. Välvda. Jag tyckte det var en dum jävla idé då. Jag tycker det är en dum jävla idé nu. Ja. Jag tycker det är... Jag anser att det är liksom... Vad ska man säga? Det är nya 3D. Det är någonting som tillverkarna har hittat på. Ja. För att kunna kränga nya tv-apparater till människor som egentligen inte behöver nya tv-apparater. Det finns några fördelar med det. Kanske det handlar om... Det var någon som pratade om att reflektionerna blir bättre, ja, när den är välvd då, så att ja, de sprids bättre och det inte blir lika jobbigt. Men generellt, alltså, det är en, jag tycker det är en gimmick. Mm, det tycker jag. Det enda som är lite läskigt är att Samsung själva bland annat, som är det här företaget som verkligen satsar på det, de verkar inte tycka att det är en gimmick. Utan de verkligen satsar på det på riktigt. Och ni kanske märker att det dyker upp välvda datorskärmar också. Och den enda gången jag tycker att en välvskärm makes sense är typ storleka 75 tum uppåt där någonstans. På typ en 27 tummare. Nej. Alltså jag kan tänka mig som sagt att välv kan vara om du sitter väldigt nära en stor tv, ja, så att du får den här effekten av att den faktiskt omsluter dig lite. Men en normalstor tv i ett normalstort vardagsrum, alltså det är bara dumt. Det är jättekonstigt. Jag tycker bara det är dumt. Jag vet inte. Det är väldigt, väldigt skumt. Och det finns säkert några ut som har listat ut att det här är helt otroligt kul för er. Kör på. Köp väl. Yes. Vi får helt enkelt se det nu när vi kommer till CS 2015 om inte allt för lång tid. Om fortfarande är välvt, kurvat, krökt. Mm. Allting ska vara krökta projektorer. Nu är det här laget en hel ring runt. Ja, precis. Det är Omni alltihopa. Allting Omni. Helt otroligt.
Nej. Slut på hate. Jag tycker det är en dum grej, men ja, vi får se vad som hänt med det. Men jag tror att det kommer vara mycket. Jag tror också det. Det ska Velvet 4K. OLED. Kanske OLED. Mm. I alla fall från vissa tillverkare. Ja, just det. Ja. Nvidia pratade inte så mycket Delft. Däremot så pratade de om Tegra som vanligt på alla CS-mässor. Alla CS-mässor. De kan aldrig prata grafikkort. Det ska vara Tegra. Det är viktigt. Och den här gången var det inte Tegra 5 utan det var Tegra K1. Med Kepler under huven då. Det här grafikkortet. Crop circles. Ja, precis. Det var 192 CUDA-kärnor i Kepler-variant. Och ja, det har de slagit på den stora trumman med. De har bland annat lanserat sin Shield-tablet som har den här Tegra K1 i sig. Så... Och antingen har vi eller ska publicera en liten artikel där vi kikar på lite olika typer av streaming-grejer för hemmabruk. Bland annat då Shield Tablet. Det är också så här när man spelar in saker långt ifrån. Man vet inte riktigt om det har publicerats eller inte, men det är tanken i alla fall. Ja. Så är det faktiskt. Kommer eller har kommit. Sist men inte minst, någonting som verkligen har varit en trend det här året, det är ju VR. Och vi tittade på Oculus senaste prototyp. Som de visade upp, som heter Crystal Cove, som hade numera djupseende med en liten kamera då och så vidare. Vi kan återkomma senare till själva den enheten. Vi fick ju faktiskt in den utvecklingsenheten senare i testlabbet. Den kanske ligger där också. Syns inte än. Men det kändes som ett rejält steg upp för den enheten jämfört med det vi testade året innan, så var en av de här tidigare prototyperna. Det var samma kille som demade. Ja, det var det. Han är väldigt engagerad och brinner för det han gör. Och det är... Det kan vara svårt att göra när man demar för typ 20 000 pers som kommer på löpande band hela tiden att hålla andan uppe med han. Han verkar sätta det där. Jag hoppas att vi kanske kan få träffa honom igen nästa år. Han kom ihåg oss redan i fjol, så i år han gör ju det. Bandis, liksom. Det är jäkligt konstigt ändå, att han, med alla de ansiktena liksom. Så, men det var ganska mycket som hände i alla fall under CS. Så det var väldigt, väldigt intressant att åka dit och det ska bli kul att åka dit igen under nästa år. I år har vi med oss Jakob också, eller nästa år? I år har vi faktiskt med oss Jakob, det blir hans första gång på CS. Jag tror att han är väldigt upphetsad över det. Mm, taggad. Han har även sin Shield Portable. Ja, precis. Den ligger här precis. Någonstans som han kan spela med på flyget. Shield Tegra. Vi köpte PlayStation Vita istället. Ja. Ja. Det är ju, man får ju välja själv helt enkelt. Mm, ja. Så är det. Vi får se när vi kommer hem vilka som är mest nöjda. Mm, just det. Ska vi hoppa vidare in bland produkttesterna? Det ska vi definitivt göra. I början av året, ungefär i samband med CS, så var vi även på en liten tech-genomgång av AMD. De skulle prata om Kaveri, nya A-serien. Och lite olyckligtvis så lanserade de även Kaveri ungefär i samband med slutet på CS-mässan. Vilket gjorde det väldigt svårt att testa Kaveri. Ja, det var ju framförallt ett problem för europeiska journalister, men även för amerikanska. Utan att det var någon på PR-avdelningen som inte riktigt tänkte hela vägen. Så det blev lite väldigt olyckligt kan man väl säga, ja. med datumen. Precis. Och så på det också så hade vi lite fraktproblem, ja. Så att vi fick inte ut en recension utan körde den lite senare. Exakt. Men recension blev det. Det testade Kaveri, som hade en kraftigt förbättrad GPU-del. Toppmodellen där är 7850K. Mm. Det handlar om GCN-arkitektur för första gången inbyggt i APU:n och även lite förbättrade CPU-kärnor och så vidare. Och det gör det till den bästa APU:n hittills, vilket det ska vara så att säga när det är iteration. De pushar både framförallt GPU-delen så den blir snabbare, men även CPU-delen lite snabbare och den drar samtidigt lika mycket eller lite mindre jämfört med fjolårets varianter. Så det är ett steg i rätt riktning. Mm. Det kan vara en bra produkt om man tillhör den nischen som vill ha den här helhetslösningen. Precis. Och det gäller ju fortfarande nästan ett år senare. Men samtidigt så finns det de problemen som vi tog upp i den recensionen. Mm. Att man kan kontra med att bygga någonting. Om man har lite mer plats så kan man bygga någonting med en separat CPU, ett separat grafikkort för ungefär samma pris. Ungefär samma effektåtgång och ändå få ut bättre prestanda ur det. Så ja, det handlar om avvägningar där. Men i alla fall, Kaveri, senaste steget på APU-fronten. Lanserades med nya socken FM2 Plus och styrkretsen A88 som är typ samma styrkrets som. Ja, det har inte hänt så mycket där. Men så är det i alla fall. Det står det, finns ett moderkort här. Det är redo. Allting är bara riggat liksom. Smörgåsbord här. Allting som vi i alla fall har kvar. Vi får ju tyvärr skicka tillbaka väldigt mycket. Så vi kan inte ha allting kvar som referenser. I och för sig kanske det är bra med tanke på att vi aldrig hade haft plats för det annars. Jag önskar att de kunde ta tillbaka lite chassin också. Men det vill de aldrig göra. Det här har varit något. Eller hur?
Någonting annat som AMD rullade ut under början på året som vi pratade om under förra nyårskrönikan var ju Mantle, det här nya grafikgränssnittet då. Och det rullades ut i beta-stadie i början på året. Battlefield 4 var först ut där. Vi körde lite tester på det. Det gjorde vi. Det var jävligt trasigt vid lansering. Ja, det var det. Det buggade jättemycket, kraschade mycket. Konstiga så här, det var som lite dimmigt ja, nästan. Ja, det var buggigt. Ja. Det var det. Det har under året blivit bättre med Mantle. Yes. Vid det här laget är det hyfsat stabilt skulle jag säga. De senaste spelen vi har testat nu, bland annat Dragon Age med Mantle, var inga direkta stabilitetsproblem vad jag kan minnas. Däremot så, alltså prestandan med Mantle gäller ju framför allt om man är i ett scenario där man är begränsad av processorn, inte av grafikkortet. Vilket gör att prestandavinsterna när man har en snabb processor är ganska små eller obefintliga eller till och med lite sämre beroende på hur implementationen ser ut. Men ja, det är ju det Mantle är gjort för och där fungerar det bra vid det här laget skulle jag säga. Och jag tycker det är intressant och kul att det fortsätter utvecklas. Ja, det är faktiskt det. Och under förra året snackade vi mycket om hur många utvecklare kommer egentligen att anamma Mantle. Och det är ändå ganska många som har implementerat det i sina spel. Absolut. Och framförallt är det ju EA och allting som har med Frostbite att göra. Precis. För du är ju redan på plats där kan man säga. Så det... Frostbite har blivit från en dedikerad Battlefield-motor till någon av EA's in-house-motor som de kör till lite allt möjligt. Och då kommer ju Mantle-stödet med på köpet där. Precis. Så får vi se vad som händer där. Ja, vi lär väl få se fler Mantle-titlar under nästa år skulle jag tro. Absolut, det tror jag. Vidare så är det lite grafikkort på tapeten nu. Kanske inte de mest högpresterande grafikkorten, men ett ganska intressant, vilket är det här lilla skrutten. 750 Ti, vilket råkar vara det första Nvidia-grafikkortet med den nya arkitekturen Maxwell under huven. Så senare skulle göra en ganska stor skillnad på grafikkortsmarknaden under andra halvåret. Men i samband med den här lanseringen så råkade även AMD krascha den med den här R7-265. Det var verkligen en slump att de skulle skjuta här samtidigt. Slump. Till skillnad från det här Maxwell-kortet så är R7-265 kanske inte riktigt ett nytt grafikkort. Ett nytt namn. Vi känner kanske igen den här trenden, det här med rebrands. Båda lägren är ju väldigt duktiga på det. Men det är ju lite svårt att hålla isär de här. Och det här är ju egentligen då ett glorifierat HD-7850. Som är lite överklockat helt enkelt. Så, men de pressade priset ganska hårt på det. Man kan väl säga att det generellt sett presterade lite bättre än Maxwell-varianten. Men det Maxwell vann väldigt mycket på var ju strömförbrukningen som var extremt låg. Precis, det var ju ändå en liten insikt i vad som komma skulle med de stora Maxwell-kretsarna som lanserades senare under året. Att det här var extremt effektivt, det här kortet. Drog lite ström och lyckades ändå pusha ut bra prestanda i förhållande. Och det... Ja, det var någonting vi fick se mer av senare. Ja, precis. Så om man ser också vad som faktiskt säljs idag i butik så är ju det här ett betydligt populärare kort med fler varianter och modeller och finns fler butiker än vad det här är. Så man får väl kanske ge nicken till Nvidia där. Men det var ändå en intressantare krets på många sätt. Ja. Det här var en rebrand var AMD ja, exakt. Göra. Som bara försökte liksom poppa på deras parade eller något säga. Något som är intressant med just den här referenskortet som ser ut som ett hej, kom och hjälp mig, den här fläkten kommer låta skitmycket. Ja, det gör inte det. Det låter inte så mycket. Extremt tyst. Det är imponerande. Det är nästan fysiskt omöjligt att den här fläkten skulle kunna vara så tyst. Men det säljs ingenstans, va, det här vill jag tror inte att det gör det, utan allting är sådana eftermarknadsvarianter nu. Som lyckligtvis har kommit ner i pris också. Jag vill minnas att det där låg runt 1500-1600 kronor i lanserings. Jag tror det finns runt 1200-1300. Ja, och det är ju det är alla hundralapparna behövs ju liksom i det här segmentet. Så visst, det kanske inte är det mest bang for the buck där, men... Det är mycket pris per watt. Precis. Och för kompakta system är det ju väldigt viktigt att hålla ner värmeutvecklingen. Så då är det, var då och är fortfarande ett väldigt intressant kort. Definitivt. Nästa steg var någonting som presterade avsevärt bättre. Och det har vi här. Nej, det har vi inte. Det vi har här är GeForce GTX Titan. Och det är föregångaren då. Det som ryktades om då var det som kallades för Black Edition. Som i slutändan kallades för Titan Black. Det var väl kanske ingenting vi testade vid lanseringen. Men vi inkluderade det i senare grafikkortstester. I princip samma GPU som satt i GeForce GTX 780 Ti som kom under 2013. Fast då med lite Titan perks, alltså högre double precision prestanda, 6 GB VRAM. Ja, egentligen inget kort som en spelentusiast köper direkt. Nej, och Nvidia ville inte heller marknadsföra det som det. Faktum var att Nvidia inte väl vägrade skicka ett kort till oss överhuvudtaget. Ja, precis. Fast vi bad om det. Så att vi till slut så fick vi då låna in ett från webbhallen och köra igenom i testsviten. Men
som du sa, det var inte riktat mot spelare egentligen. Och jag kan tänka mig att det var inte många gamers som faktiskt köpte ett Titan Black. För ett 780 presterar typ lika bra nästan överallt. Ja, exakt. Så att, och kostar betydligt mindre. Ja, så det var ett kort som det slogs på den stora trumman för i ryktena. Men sen när den väl lanserades så kändes det som att Nvidia egentligen inte brydde sig så mycket om Nej. Det heller. Vilket även gäller ett annat grafikkort som vi ska återkomma till lite senare. Ja, vilket var väldigt lustigt måste jag säga. Någonting som var väldigt, väldigt på tapeten i slutet på förra året var ju R9290-serien med R9290X som flaggskepp. Jättesnabb grafikkort, jättedålig referenskylare som lät väldigt mycket. Och det var vårt största minus egentligen med det kortet, förutom då ganska hög strömförbrukning. Sedan dess har det rullat ut jättemycket eftermarknadskort. Vi har testat massa av dem. Vissa bättre än andra, men ett som verkligen stack ut var ett som du testade från Sapphire. Ja, precis. Sapphires 3X-kort, det var mycket snack om det innan. Ja. Vi fick in och testade och det var faktiskt, jag tror det var det bästa 290X-kortet som har passerat testlabbet. Ja. Det var väldigt, väldigt tyst och det presterade bra. Och det kändes verkligen som att Sapphire hade gått och skräddarsytt hela den här kylaren efter precis den här grafikkretsen. Och inte som det blir när man har många modellserier, att man återanvänder en kylare ganska många gånger. Utan det här kändes som att de var gjorda för varandra. Och det blev en riktigt, riktigt bra kombination. Ja. Och det är fortfarande, skulle jag säga, det 290X-kortet jag generellt skulle rekommendera. Ja. Jag har inte stött på något som var bättre än i alla fall. Nej, om man tittar på vad folk köper så verkar det vara nästan uteslutande. Dels den 290X 3X-varianten och den R9290. 3X. De har sjunkit i pris väldigt mycket. Otroligt mycket, verkligen. Så det är ett intressant grafikkort. Verkligen. Går vi vidare neråt så lanserade AMD ytterligare ett grafikkort som är helt nytt. R9 280. Ja. Ja. Det är jag inte vet inte om vi har något 280, jag tror inte. Nej, vi har ju inte det. För när vi testade det så bad AMD oss i princip att ja, alltså det här med, vi har tyvärr inga samples tillgängliga, men om ni har ett HD 7950 så kan ni ta det och så ändra klockan lite på det. Så får ni ett 280. Ja, de gav oss faktiskt en exakt instruktion vad vi skulle ändra för olika parametrar med strömbudget och så, för att det skulle prestera exakt som en 280. Ja. Nytt så grafikkort. Ja. Ja, så det temat fortsatte i princip. Visst, det är snabbare än ett 7950. Det handlar om att fylla ut nya gap. Liksom. Då behövde någonting under 280X. Och jag menar, 280X var inte heller ett nytt kort. Liksom. Det var också... Och så behöver de även få in allting i det nya namnschemat. Ja. Det är ganska viktigt. Precis. Så är det. Och det här namnschemat som vi återigen fortfarande inte riktigt förstår oss på. Det var logiskt när vi fick det här lilla schemat. Ja, så här ser det ut. Finns vissa problem med det. Men det kan man väl också säga Nvidia, ja. 700-serien. Ja, ja, visst. Det är jättelogiskt. Helt ny arkitektur, 750 Ti. Och när vi återkommer sen så blev det ju inte ett 880 direkt. Nej, inte direkt. Nej, det blev det inte. Nu har jag klämt in en liten sektion här med chassin. Det var för att i mars så lanserade NZXT ett chassi som var, ska man säga, lite annorlunda. De vågade sig på att ta bort 5,25-tumsplatserna, vilket många har väntat på för... Men handen på hjärtat, vem använder 5,25-tumsplatser längre? Ja, min lillsyra gör det, ja. Ut, men det var alldeles så. Man vill ha en optisk läsare. Hon har en USB. Ja, det funkar det också helt enkelt. Jag fick veta att det var för att hon skulle kunna installera Sims. Det var skitsamma. Just det här med att ta bort 5,25-tumsplatserna öppnar upp för annat. Man kan öppna upp att ha fläktar på hela fronten till exempel. Eller en radiator. Eller bara fylla hela med vanliga hårddiskar. Det finns ganska mycket flexibilitet och NZXT lyckades väldigt bra med det här chassit. Det är väldigt kvalitativt. Det känns som ett bra chassi helt enkelt. Och under året så känns det som att det har varit ett av de mer populära chassierna på marknaden faktiskt. Det har ju varit en hel del olika chassin under året. Jag tänker inte rabbla upp allihopa. Corsair har fortsatt på sin Obsidian-serie. Fyllt ut den med ett Mini-TX-chassi, ett vanligt Mini-Taro-chassi. Be Quiet har hoppat in i chassisvängen. Kanske inte 100% i satsning, men den var helt okej, skulle jag säga, på ett första försök. Vi såg ju det första gången på Computex, ja, som precis. Vi ska återkomma till lite mer senare. Och sedan då var lanseringen bara för några veckor sedan. Yes! Och en av de här stora nykomlingarna från förra året, Funtex, fortsatte även under året med både Ento Pro som är en MIDI-Tower-modell och Ento Evolve som är en micro-ATX-modell. Känns som att de lyckas ganska bra, va? De är väldigt duktiga måste jag säga, och det hör inte till vanligheten när det gäller chassitillverkare. De brukar behöva fejla väldigt många gånger. Jag tittar på Bitfenix till exempel. Nanoxia. Nanoxia också. Fast det verkar ju som vissa tycker att Nanoxia är bra. Jag förstår fortfarande. Ah, ja. De lyckas säkert bra någon gång i alla fall. Alla är vi olika. Ja. Mm. Jag tror att det eventuellt finns en chassirecension kvar att göra i år, men den annars är faktiskt den senaste att Fractal Design kom ut med en ny version av sin Define-chassi, vilket de gör varannat år i princip.
Så R5, trevligt chassi det också. Lite vaniljigt Volvo-chassi sådär för alla som gillar att ha ett. Men något som jag tycker är en stor brist med alla moderna chassin faktiskt, ja. Och med även ett annat företag, IKEA, ja. Det är att moderna chassin passar väldigt dåligt i den här datorhållaren. Ja. De är för breda helt enkelt. Precis. Man får in ett chassi på 23 cm bredd, yes. En bra dag. Ja. Men det spelar egentligen ingen roll eftersom IKEA har slutat med galant skrivbord och summera datorhållare och ersatt detta med bekant som är mycket sämre. Fy fan. Jag förstår inte detta beslutet. Nej. Det de skulle ha gjort var behålla galant, jättebra skrivbord, ganska prisvärda sådär. Och sen kunde de släppt en summera version 2. Som är 3-4 cm bredare. Precis. Då hade alla varit glada. Ja. Alltså, och vi hade kunnat fortsätta ha våra datorer i datorhållare under och sådär. Och allting hade varit amazing. Men nej då, nu ska det vara bekant med någon form av trådkorg under. Och allting är, och man sätter fast skivan med plastpluggar. Ja, det är så här, ja, och den här runda hörn. Viktigt, runda hörn. Väldigt, väldigt konstigt allt det här. Och ingen möjlighet att montera datorhållaren på längre. Nej, pinsamt IKEA alltså. Verkligen. Pinsamt att chassitillverkarna inte tänka på oss som faktiskt satt med en summera datorhållare. Man får ner ett Define R4 om man voldar och vrider och bänder. Ja, precis. Lite. Vi tog en tång liksom, böjde ner den så den verkligen fick plats. Och det, då är det på millimetern alltså. Men ja, summera, det finns ju tyvärr inte längre. Jag tror vi har ett exemplar liggandes kvar här på kontoret. Fan, det kan vi nog få pengar för. Det är liksom inpackat i förpackat. Oh, nyskick! Ja, precis. Det blir som liksom som första Zelda till Nintendo liksom. Precis, kan om 20 in år också, då säljer alltså. Det. Det är ju en sliten jävla repig garantiva liksom. Det är som någon form av paket. Tjäna stor koa, ekonomiskt oberoende. Ja, det blir fint. Det blir verkligen. Om vi går vidare och lämnar hårdvarubiten för en liten stund. Så ska vi snacka lite mer mjukvaruinriktat. Och det är Microsoft som avslöjade DirectX 12. Och det känns ju som att de fick lite heat där från On Mantle. För att det känns som mycket av DirectX 12 är väldigt mycket tänk som Mantle. Man ska gå närmare hårdvaran. Man ska skippa mycket lager liksom för att få ut precis. Mer. Precis. Man ska få ner overheaden så att man inte behöver lika mycket CPU för att driva grafikkorten. Det är också en av grundstenarna som du säger i DirectX 12. DirectX 12 bjuder även på en hel del andra nyheter. Men det är samtidigt inte ett helt nytt gränssnitt så att säga för att det är kompatibelt med många grafikkort som finns på marknaden idag. Precis. Hur det blir med DirectX 12, det återstår att se. Det finns ju någon form av testversioner ute. Ja. Microsoft har visat skarpa demon som rullar på DirectX 12. Bland annat en portad version av... Kommer inte ihåg vad det var. Nej, det var något Fable så här. Legends kanske? Ja, det kan det ha varit. Det är mycket möjligt. Som de har visat upp. Det återstår att se lite helt enkelt när DirectX 12 verkligen börjar rulla ut på allvar. Men det är även någon gång under nästa år. Precis. Det pratas för dem sent nästa år. Ja, de har sagt det, precis. Men återigen, det återstår att se. Det gäller ju inte bara att gränssnittet är klart och allting, utan det måste ju... Tillverkarna måste ju plocka upp. Ja, det är ju det också, precis. Så... Utvecklarna kanske är bättre. Ja, definitivt. Mer Microsoft ska vi snacka under senare tillfälle faktiskt. Men nu ska vi istället snacka Facebook. Det kan vi göra. Ja. Facebook använder ju väldigt många. Det kan ha blivit sämre med åren. Jag tycker väl det. Det är mycket annonser. Man ser vad folk har gillat. Vill man se det? Jag vet inte. Tror jag får upp 37 bilder på alla bekanta så fort jag klickar på någonting. Ja. Så är det. De gjorde ganska... Lite oväntat drag skulle jag vilja kalla det för i alla fall. De köpte upp Oculus VR. Det var väl kanske inte det första företaget jag tänkte på som skulle göra ett sånt uppköp. Var inte snack om typ Amazon? Jag tror det, från början. Men det blev inte så. Nej. Men det är Facebook i alla fall köpte Oculus VR med Rift, hela paketet. Ja. Oculus tyckte det var skitbra för att nu får de mer pengar, säger de. Utåt i alla fall. Det var ju en hel del kontroverser förståeligt nog runt det uppköpet. För Oculus var det här... nördföretaget som alla entusiaster har kickstartat och höll på. Många, det är liksom lite samma grupp som kanske ser ner på Facebook. Mycket kollisioner där på internet, folk upprörda. Notch var upprörd, nu är han glad igen. Av andra skäl. Ja. Men så var det med det och jag vet inte, av just det här samarbetet har det väl inte blivit så mycket än kan man väl säga. Nej, det har ju inte det. Det jag antar att de har skjutit in en del pengar i företaget, men utöver det så har vi kanske inte sett någon direkt influens från Facebooks sida. Men det kommer sen ska ni se.
Vi får se hur det blir, om vi får Farmville i VR eller vad fan som händer liksom. Det är någonting jag verkligen längtar efter. Ja, Synga heter det man ska göra. Ja. Ja. Som är typ de gick åt helvete verkligen. Ja, tro fan det. De baserar hela sin framgång på ett jävla spel där man odlar morötter 7 gånger om dagen. Hur bra kan det gå liksom? Det cirkulerar så jättemycket bildalbum på nätet nu med typ så här gamla Synga-kontor som är helt övergivna. De har byggt upp så här jättefeta med typ pingisbord och grejer. Och sen gick allting åt helvete. Ja, det går så när man satsar på farming-spel. Hur går det med Hay Day nu till det? Nej, jag tror det har gått ner sig faktiskt. Man ska vara helt ärlig. Det har kommit nya saker där. Clash of Clans typ eller någonting. Jag vet inte. Alla dess klaner. Jag har blockat alla Facebook-spel jag kommit åt så att jag... Ja. Candy Crush kanske. Ja, Candy Crush. Ja. King. Jag får fortfarande invites till Candy Crush-saga. Jag förstår inte. Hur länge kan man sitta och spela det här spelet? Jag vet inte riktigt. Men det går ju bra för väl... King. Så att ja, det gör det. Så uppenbarligen har de gjort någonting. Det kanske är nästa kontor som blir avgivet. Ja, just det, precis. Och sådana här buskar rullar i korridoren och sådär. Vi får väl se. Ja. Under våren och, ska man säga, början på året så har vi gjort några reportage också. Vi var bland annat hos Komplett i Sandefjord, Norge och tittade på deras robotlager. Spörsmål. Och sen återvände vi igen till Norge. Det känns som att vi måste göra reportage i Norge. Vi måste fylla vår kvot där. För att åka till IBAS som gör sådana här hårddiskräddningar bland annat. Och besökte deras laboratorium i Kongsvinger. Som ligger i närheten av svenska gränsen faktiskt. Därav jobbar bara en massa svenskar där. Och på flygplatsen jobbar också bara en massa svenskar. Yep. Ja. Jag undrar om det finns några norska invånare i Norge längre. Bara svenskar som åker hit och jobbar. Alltså. Men det var i alla fall väldigt intressant att besöka båda de här ställena. Man får se saker som man vanligtvis inte ser. Speciellt hos IBAS liksom. Att få se hur en hårddisk räddas när den kommer in. Från början till slut liksom. Det är ganska avancerade grejer. Verkligen. Så det kan jag rekommendera att ni kikar på de två reportagen. Så ni inte glömmer bort det om ni inte har sett dem. Och har ni sett dem så ser de igen. Ja, varför inte? Det kan vara trevligt att ha till efter gudvinnan och betjänten. Ja, precis. Ja. Vad är det som går på nyårsdagen? Är det Ivanhoe som går där? Är inte det juldagen? Kanske. Ja, det kanske är juldagen. Det finns inte. De här traditionerna. Ivanhoe i alla fall. Jag tycker inte det är så bra. Jag tycker det var rätt bra de första 10 gångerna. Men nu så ja, det kanske är därför man har tröttnat lite på den. Mm. Den brukar alltid stå på i bakgrunden. AMD. Nu är det egentligen så att Nvidia skulle vinna det här racen med att få ut sin nästa generations dubbel-GPU-kort. Men eftersom de aldrig kom till skott och släppte skiten så kände AMD så här, okej, vi har ett kort färdigt, vi kan väl släppa det då. Och det är alltså R9-295X2 vi pratar om, som kommer i The Biggest Suitcase Alive. Ja, som vi precis fick tillbaka faktiskt. Ja, vi hade det på utlån. Det är tydligen lite svårt att få tag på de här korten helt enkelt. Och det är ganska intressant för de här korten reddes ut väldigt lite pengar under en period. Med tanke på hur snabba de är så ja, man kunde få mycket prestanda för pengarna. Det är ju så. Och det är någon form av vattenkylningslösning för NASTEX som sitter fastmonterad på den här dubbel-GPU-lösningen. Två stycken Hawaii-kretsar. Och det är ju, kan man säga, världens snabbaste referensgrafikkort kanske man kan säga för att vara på den säkra sidan. Det var det då och jag skulle säga att det är det fortfarande. För det enda som har kommit sedan dess är ju det här Nvidia-kortet som vi ska återvända till. Och det var ju faktiskt långsammare. Exakt. Men det har ju vissa nackdelar, det här kortet. Det är varmt som fan. Det är lite pilligt att montera, eller varmt, producera värme som fan. Ja. Pilligt att montera med den här vattenkylningen och lite sådär. Och det är även då beroende av att Crossfire fungerar som det ska. Ja, helt enkelt. Precis. Men när det väl gör det, då... Det är bra punch då går det, när man liksom behöver punchen. Men 2290X går också bra. Ja, precis. Någonting annat som kom i liknande utförande senare var ju Power Colors Devil 13. De har ju tidigare släppt Devil 13 7990 utförande. Vi körde någon form av snabbtitt på det för det var någon defekt. Det var trasigt helt enkelt. Ja, det kortet precis. Vi hade inne. Det var problem med videoutgångar vill jag minnas. Ja. Att när man körde tre skärmar så la den ena av efter en stund och sen blev det bara skit av alltihopa. Men vi hann köra temptester och allt annat. Och de delarna skulle vara vad jag fattade sen när PowerColor fick det. Att allt det var okej, utan jag vet inte. Vi fick aldrig veta vad det var som var fel på det. Vi hörde inget mer efter någon initiell kontakt. Nej, det verkar som bara försvann bort lite. Så, ja, jag vet inte om någon köpte det kortet eller på sig. Nej, det känns lite tveksamt. Man fick ju med en mus här förut. Ja, man fick mer en mus och någon form av och det här stället, du vet. Så att kortet skulle böja sig ungefär. Ja, om det har jag även snackat en hel del om sin FreeSync-lösning under året. Och den antogs av VESA under våren. Det vill säga att de skulle implementera som en del av DisplayPort 1.2a. Eller i princip en optional del kan man väl kalla det för. Så, och det blev det.
Man kan implementera det om man vill det. Många scale-tillverkare hoppar på det här tåget nu, så det kommer att komma skärmar då med FreeSync. Och vi har sett en hel del demonstrationer på olika mässor vi har varit på. Men än så länge finns det alltså ingen skärm ute i handen. I alla fall inte när vi står och filmar det här. Det kanske har hunnit dyka upp, vem vet. Vi pratar ju fortfarande om första kvartalet, så vi får väl se. Men antagligen får vi se en del FreeSync-skärmar på CS när vi är där. Så det ska bli kul att se vad som händer med det och se hur det fungerar i praktiken. Det har varit mycket snack om från AMDs sida mot media om FreeSync. Och det skulle vara tidiga tester och möjlighet att recensera i förtid och hej och hå. Men allt det här har ställts in faktiskt. Så att vi vet ungefär samma saker om FreeSync som ni gör. Ja. För det har varit oroväckande tyst skulle jag ändå säga. Ja, faktiskt. Med tanke på hur mycket det pratades om det från AMDs sida mot oss och sen bara nej. Vi ställer in allt det här vi har pratat om innan. Så vi får se. Jag hoppas och tror ändå att det blir en bra lösning. Ja. Vi återstår att se på den nästa år. Exakt. Och det är jättemånga tillverkare som säger att de ska göra sådana skärmar. Så vi får se. Helt enkelt. Mm. Mer som har hänt från AMD. Det är väldigt mycket AMD på det här schemat. Alltså. Det är Kabini för desktop. Ja. Ja. Här är den. It's so tiny! Jätteliten är den. Det är en väldigt, väldigt, väldigt liten låda. Det är väldigt, väldigt, väldigt liten och fånig kylare. Och en väldigt, väldigt liten CPU till allt det här. Ja, precis. Men det här är ju väldigt billiga processorer. Och väldigt, väldigt billiga moderkort. Mm. Allting är väldigt, väldigt billigt helt enkelt. Precis. Det är i princip de har tagit kabin i så att jag har gjort en sockerlösning av det. Och här, köp. Och vi testade den tillsammans med där som ligger här, J1900i6C, som precis är med Intel Celeron. Och vi körde dem lite tester och konstaterade att så här mycket datorkraft får man för de här pengarna nu för tiden. Och ganska energisnåla grejer. Den där drar lite mindre, presterar lite sämre. Den där drar lite mer, presterar lite bättre. Ja, gick på ett ut. Ja, ungefär, exakt. Beroende på lite vad man är ute efter. Men något som dock är intressant och som vi håller på att kika på just nu faktiskt lite, det är vad man kan bygga för samma pengar om man kan tänka sig att lägga ytterligare 30-40 watt. Exakt. Och det är väldigt intressant kan vi konstatera. Så vi får se. Jag vet inte om den artikeln åter är ute eller om det inte är ute. Ja, så går det. Om vi rullar vidare ner här på schema så kanske vi äntligen får landa på Intel. Är det så? Ja, det får vi. För de lanserade någonting som jag tyckte var lite upprörande. Just för att det kom till en punkt där jag började fundera på vem är jag, vad gör jag, varför lanserar man en sån här produkt? Varför är det ingenting nytt för? Det jag pratar om är alltså Haswell Refresh. Vilket i princip är samma CPU som släpptes under förra året i form av Haswell. Jag tror det var 100 MHz extra klockfrekvens. Precis, och de här 100 MHz då, pang, Refresh. Desto mer intressant var väl egentligen att de släppte en ny styrkrets då i samband med Haswell Refresh. Och det var väl kanske lite det de slog på den stora trumman för, vilket var Z97. Och det var väl egentligen inte jättemycket nytt med Z97 heller. Men de tillförde officiellt stöd för M.2, den här nya lagringsgränssnittet då. Och där började dyka upp en hel del M.2 SSD-enheter där ute bland annat. Men annars så, det alla väntade på egentligen, för vid den här lanseringen i maj, då saknades CPU-erna för överklockare. Så K-serien hade utblivit helt och hållet. Det var bara de här vanliga CPU-erna som egentligen ingen entusiast var intresserad av. Så ja, alla satt och väntade. Det fanns ett datum som egentligen inte stämde utan det sköts på till ett senare tillfälle. Så vi fick helt enkelt vänta på Intel att de skulle släppa sina överklockningsvänliga CPU-er där. Så vi rullade vidare. Det hände lite saker däremellan. Bland annat Nvidia som äntligen kom till skott och släppte sitt GeForce GTX Titan Z. Det var det vi antydde förut. Precis. Och det här är ju någonting som verkligen pratades om under hela våren. De ska släppa Titan Z. Det kommer bli ett dubbel GPU-kort. Det kommer ha de här specifikationerna. Och så var det upp, ner, vänster, höger. Jensen stod och pratade om att Ultimate Card for Gamers och allt vad det var. Ja, de bara, men sen precis så lite med Titan Black. När det väl kom och helt plötsligt så finns det här kortet nu. Vi bara Nvidia. Hallå? Vi vill gärna testa. Hallå? Och de typ... Nej, det var inte lösbart. De kunde inte få fram ett kort, det fanns inga samples, de ville inte skicka det till oss, de tyckte att nej. Så återigen så fick vi knata iväg och låna ett Titan Z. Ja, jag tror, var det webbhallen som bistod med det? Ja, de ställer upp. Det är smidigt, de ligger här nere på hörnan liksom. Och går dit, hallå. Ja. Så vi testade Titan Z lite senare, vill jag minnas. Ja, det gjorde vi. Och
på sitt sätt förstod vi kanske varför Nvidia inte skickade det, precis som med Titan Black. För att visserligen är ett brutalt snabbt kort, men det var inte tillräckligt snabbt för att egentligen slå 295X2 på fingrarna, samtidigt som det kostar jättemycket mer. Ja, typ 25-26 lax. Mm. Ganska mycket för grafikkort. Ja, det är det. Speciellt då med tanke på att man kunde gå och köpa till exempel 2780 Ti för en bråkdel av den summan. De halverade ju priset på Titan Z. Det gjorde de. Det hjälpte inte. Nej, så Titan Z är ju ett väldigt, väldigt häftigt grafikkort. Och vill man ha all den här beräkningskraften i ett någon form av superkompakt format, så är det ju intressant. Men fortfarande så profilerade Nvidia det ganska länge. Och jag vet inte om de gör det fortfarande som ett gamingkort. Ja, och det är så konstigt. Och det är konstigt, för ja, det är inte ett bra gamingkort. Det finns betydligt bättre grejer att göra för samma pengar. Så enkelt är det. Jo, då och framförallt nu med Maxwell på marknaden så kan man göra mer intressanta saker för samma pengar. Inte så kul. Eller häftigt, men ändå inte så bra kan man väl säga. Om ja, lagom här någonstans så är det dags att ta på sig stödstrumporna igen. Sätta sig på flyget för att ta den korta lilla skuttet över till Taiwan. Ja. Och Computex. Vi ska ju alltid flyga så jäkla långt på våra mässor helt enkelt. Det är så vi jobbar, okej. Men det är i alla fall kul och det är så otroligt stor kontrast mellan Las Vegas och åka till Taipei liksom. Så man får se lite av bägge världarna helt enkelt. Det är stor skillnad, verkligen stor skillnad. Vi hade med oss, det var du och jag och Jakob som åkte. Ja, faktiskt. Och det är den största styrkan vi någonsin åkt till Computex faktiskt. Det var kul. Det var alltid skönt att vara tre personer, det är stort lyft. Exakt, man hinner man hinner sova någon timme till på natten. Mycket bra grejer. Vad såg vi då under Computex? Vi såg bland annat Intel X99, om man ska börja i entusiaständen. Exakt. Det var väl det som de flesta molekurstillverkarna satsade på i alla fall. Att visa upp då X99 och att där nya DDR4 stödet bland annat. Då. Så det var det stundande Haswell E-lanseringen skulle ske senare i september. Det var även många som pushade för Devil's Canyon. Ja, just det. Som faktiskt lanserades under Computex. Ja. Och Devil's Canyon är ju då den här överklockningsvänliga Haswell Refresh-processorn. Med andra ord lite roligare än de andra. Exakt. Vi kan väl prata om Devil's Canyon när vi ändå står här. Det tycker jag definitivt här. Vi kan göra. Det är ju då, toppmodellen här heter 4790K. Exakt. Och det som gör den lite mer intressant, kan man säga, än fjolårets Haswell, i grund och botten är det fortfarande samma arkitektur. Det de har gjort är att de har fipplat runt lite på kislet och tagit bort några hotspots, som Intel kallar det, så områdena blir väldigt, väldigt varmt. De har bytt värmeledande material för att få bättre värmeavledning upp till heat-spreadern. Ni förstår vad jag menar. Värmespridaren sig. Och sen vidare ut i kylaren. Och sen, med just 4790K, de även pushat klockfrekvenserna väldigt högt redan ur kartong, vilket gör att det blir en väldigt, väldigt snabb processor. Den drar en del jämfört med tidigare års, men den är fortfarande snabb och intressant av den anledningen. Exakt. Och det är den snabbaste, vad ska man säga, standardkonsumentprocessorn som vi någonsin har testat. Föga förvånande om man då ser Haswell E och de här lite mer extrema grejerna som är lite en egen kategori där. Det är en fet CPU. Det är en riktigt, riktigt häftig CPU. Och som kompanjon då så kom även 4690K. Jajamän. Som är versionen utan hyperthreading. Men fortfarande det här nya värmeledningsmaterialet. Däremot inte riktigt de här extrema klockfrekvenserna. Exakt. Men lite mer standard variant kan man säga. Ja, precis. Den här 4790 hade ju en maximal turbo på 4,4 om jag inte minns väl. Det är ganska högt ändå. Det är högt. Liksom direkt ur kartong så är det. Riktigt, den är en häftig CPU, den liksom är bra om man vill ha något riktigt, riktigt fet gamingdator, så är det en bra grej att gå till och man kommer klara sig väldigt länge på den. Så. Ja. Mm. Sen just överklockningen av det här nya värmeledande materialet. Oh. Juryn kanske fortfarande överlägger lite om det där. Vi gjorde lite tester och försökte jämföra med temperaturer, något som är väldigt, väldigt svårt att göra. Kommer fram till att det var lite bättre, men det var inte de här extrema skillnaderna kunde inte vi se som det rapporterades om på förhand. Nej. Men så är det. Haswell har visat sig kanske inte vara den mest överklockningsvänliga arkitekturen i allmänhet. Så. Nej, det är ju inte så. Lyckligtvis så presterar den ju också bättre klock för mot tidigare generationer. Vilket vi har snackat om ganska mycket. Om man tittar 2-3 generationer bakåt så har det ändå hänt ganska mycket om man tittar på siffrorna. Precis. Så är det. Det är mycket tjat om att det står stilla på CPU-marknaden, men det gör det inte riktigt.
man kanske inte ser de här jättehoppen längre, men det händer fortfarande absolut grejer. Både med att saker blir effektivare, ja, och även att de blir snabbare klock för klock. Men även där är det ju svårt. Jag menar, det går bara att optimera till en viss gräns. Sen så blir det svårt att komma vidare. Ja, det är så faktiskt. Tillbaka kanske till Computex. Ja. Det var även en hel del hybrider som var på schemat. Det var det. Intel Broadwell. Exakt. Det var ju jättemycket snack om Broadwell överhuvudtaget. Och det är det här steget inte 14 nanometer i arkitekturen från Intel. Så det var mycket sånt som visades upp. Väldigt mycket sånt faktiskt. Försök att komma ihåg mer vad vi gjorde på Computex. Vi var ju där, vi gjorde en jäkla massa videos. Ja, vi gjorde ju det faktiskt. Vi hann till och med iväg på en liten utflykt också. Till Lian Li, till deras chassifabrik. Och det är också en av de här fördelarna med att åka till Taiwan, där många liksom har sina baser, kan man säga. Många har ju flyttat sin tillverkning dock till fastlandet Kina, men vissa ligger kvar, Lian Li finns kvar. Vad kul, vi fick träffa en av deras chefsingenjörer som vi trodde var en chaufför först. Han var visserligen vår chaufför, men han har också en lite större spel. Ja. Vi får väl se, det pratas om till nästa år, att vi ska försöka köra någon form av tour på fastlandet i Kina, ja, först och kanske besöka de fabriker och så i samband med Computex. Men det är också en sån grej, precis som vi var inne på med Las Vegas tidigare, att man måste boka biljetterna väldigt tidigt för att få bra flyg och bra hotell och sådär. Och då så, när någon kommer en månad senare, åh, vill ni göra det här? Då, Det blir lite svårt liksom. Men vi ska undersöka det och se om det går att lösa någonting till nästa år. Det har varit väldigt, väldigt, varit väldigt roligt. Faktiskt. Vi glider vidare. Ja. Nästa grej på schemat är just lanseringen av Devil's Canyon som var där i juni. Men det har vi ju redan pratat om. Det har vi gjort faktiskt. Diskuterat med. Men det är ändå en av årets, på sitt sätt, tråkiga lanseringar, för det egentligen inte var så mycket nytt, men ändå en av de största lanseringarna. Exakt. Det var liksom det som alla väntade på för att gå över till att köpa sin nya dator eller för att uppgradera sin tidigare dator. Det var... Både Intel och moderkortstillverkarna hade stort hopp för Devil's Canyon. Jag vet inte hur det gick i slutändan. Nej, jag vet inte heller. Jag tror inte att det blev den här hitten som de förväntade sig. Det blev en CPU som folk kan tänka sig att köpa, till skillnad från de som lanserades förut med Hassel Refresh. Problemet är ju fortfarande att många som sitter på framförallt Sandy Bridge är väldigt nöjda med dem. Exakt. Så de känner inte att shit vad långsamt allting går, utan det måste hända någonting mer drastiskt där liksom. Vi får se, helt enkelt. Däremot så lanserades det ytterligare en CPU som du testade. Ja, det var den här Pentium Anniversary Edition som heter G3258, är det formella namnet. Exakt. Och det var ju en väldigt omtalad modell, just för att den var upplåst, så man skulle kunna överklocka den väldigt högt då. Och visst, problemet var vid lanseringen att prisnivån låg lite för hög, speciellt i Sverige. Den låg lite väldigt högre. Väldigt hög, till och med. Men den bumpades ner ganska hårt, ganska typ en eller två månader efter den lanseringen. Så det blev ett bättre förhållande då, prestanda mot priset. Den var ju jättesnabb när man överklockar den och man använder den applikationen som inte använder mer än två trådar egentligen. Men så fort man kom upp i fler trådar applikationer, då märkte det verkligen att det var en tvåkärnig CPU. Så... Och även om framförallt spel fortfarande trådar ganska dåligt, så många titlar kan använda mer än två trådar ganska effektivt vid det här laget. Och det gjorde lite att även om vi klockar den väldigt, väldigt högt så tappar den fortfarande mark mot till exempel lite billigare Core i3-or så fort det handlade om fler än två trådar. Precis. Och det gör ju att det är vad det är. Det är en CPU som är gjord för entusiaster som vill ha lite lajbans med överklockning och IO. Men det är kanske inget man köper till sin senaste feta gamingdator oavsett hur rolig den är. Nej, det var ungefär det som var kontentan av hela den här recensionen. Sen var det vissa som inte höll med och vissa som höll med. Och, ja, så är det alltid. Alla har ju sina användningsområden för CPU också. Men det var så vi kände rent allmänt om den CPUn i alla fall. Ja. Men återigen, det här med att spela med tvåtrådiga CPU, det är någonting som vi antingen har eller ska titta på. Jag håller på att testa en ganska billig Celeron CPU. Exakt. Göra lite grejer där. Det handlar ju mycket om 4K redan på CES. Ja. Mycket prat om 4K, alla tillverkare vill visa upp det. Och dels pusha för att material började komma, men även för hur otroligt bra uppskalningsfunktioner de hade från 1080p. Ja, precis. För att det finns ju inget 4K-material, så vad ska vi pusha för då? Jo, gammalt material som vi skalar upp. Det ser extra bra ut. Och jättebra. Sen kan man ju även ha dynamisk kontrast, punchiga färger och... Skitsamma om det vi skulle prata om. Det vi däremot skulle prata om är att 4K även för... datorbruk, skärmar, ja, börjat sjunka i pris en del. Och en av modellerna där då som blev testade under året var Samsung U28D590D. Jättelångt namn. Ja, bra namn. Och det var en av de här tidigare modellerna för konsumenter som även hade SST, det vill säga att man inte behöver
köra MST som delar upp båda bildhalvorna i två för att få 60 Hz då, utan man kunde köra via en stream, få 60 Hz. Alla är glada. Funkar så ofattbart mycket bättre än MST. Och det, vi hade ju lite väldiga problem med att få bra siffror med 4K. Ja. Så det slutade med att vi gjorde en litet jämförande test då mellan just SSD och MST. Och märkte att, jag skulle säga att 95% av problemen som fanns gick att relatera till MST på ett eller annat sätt. Ja. Speciellt för Nvidia. Gör enorm skillnad. Och det är någonting vi har försökt tjata om under hela året. Folk jämför våra 4K-tester med andra så säger ni får högre här. Ja, de kör en MST-skärm. Exakt. Det är jättestor skillnad verkligen. Så det är skönt att se det, att det kom med den och att det är just nya standarder nu. Nästan alla skärmar är. Men är ni intresserade av en 4K-skärm, dubbelkolla så den har SST och inte MST, för att det är värt det. Verkligen. För det finns ganska många modeller som de har börjat prisdumpa nu för att de är på utgång liksom, som fortfarande bara är MST kan man säga. Om ni inte vill sitta och harva runt i 30 Hz så går det bra. Ja, som muspekar liksom. Ja, ja, det är inte kul. Nej, men det är verkligen en väldigt viktig punkt som många missar när man tittar på specifikationerna, för det står oftast inte där utan man får googla sig fram och försöka lista ut det. Precis. Kontentan av många av de här 4K-skärmarna som släpptes under året var att de har hög upplösning. Mm. Men i övrigt så var det inte så mycket positivt med dem egentligen. Man får betala mer för dem. De har inte lagt ner särskilt mycket krut på någonting annat än den här skärmpanelen egentligen. Som inte i sig är särskilt bra heller förutom att den har väldigt många pixlar. Många pixlar. Ja, den här Samsung-skärmen till exempel hade den plastigaste foten jag någonsin har sett i hela mitt liv. Inte den som när den var så här. Hade problem? Jo, men hade problem med, krävde väldigt stark signal med. Och tvungen att ha väldigt påkostade DisplayPort-kablar och riktigt bra utsignal från grafikkortet. Annars så fick man massa konstiga buggar. Väldigt intressant alltså. Och så märkliga grejer som hände. Det gjorde vi också i någon form av liten snabbdykning och undersökte. För vi fick rapporter i forumet om att det var så. Skärm som var väldigt omtalad och som vi klämde på tidigare under året. Så många var taggade för. Det var Asus nya Swift. Ja, precis. Och det har varit mycket snack om G-Sync som är Nvidias motsvarighet till FreeSync. Nu var ju Nvidia först visserligen. Men det har ju inte funnits så här överdrivet många skärmar på marknaden. Men däremot den här Swift-skärmen. 2560x1440 och G-Sync. Och dessutom 144 Hz. Exakt. Mm. Det är allting som en gamer vill ha i ett enda paket. Ja. Visserligen en TN-panel, vilket får många fnysa direkt. Dock enligt vår skärmtestare Thomas Ytterberg, den bästa TN-panelen han i stort sett har använt. Ja. Men det är väl egentligen det enda som man kan säga var problem med den skärmen. Förutom då att den var väldigt dyr. Ja. Och att den var ganska buggig, hörde visa sig efterhand. Precis. Om man läser i forum, trådar och sådär, så mycket konstiga buggar och problem. Många har bytt skärmen flera gånger innan man fått den som är bra och sådär. Men det är ju fortfarande en riktig gaming-skärm för de som vill gamea i lite högre upplösning än 1080p och få G-Sync 144 Hz. Precis. Så det, ja, om man kan tänka sig att man får ju alltid tummen på någonting liksom. Ja. Om man vill ha de här funktionerna. Det är ju så med gaming-skärmar liksom. Men ja, av det som jag har sett av den, faktiskt bara på mässor, vi har en stående på kontoret, men ironiskt nog så är den opackad. Ja, precis. För att den får inte plats någonstans helt enkelt. Men det har sett ganska bra ut, speciellt för att vara en TN-skärm måste jag säga. Jag tänkte ju ha den som min testskärm. Ja, det sket precis. Sig för att den hade ingen DVI. Nej. Så då kan vi inte koppla in gamla grafikkort i den på ett bra sätt. Vilket är en issue. Ja, man ska testa typ GTX 480 och sådana här. Lite äldre kort liksom. Så det blir inget. Nej. Vi ska ställa upp den någonstans på sikt. Det ska vi definitivt göra. Ja, vad fan. Vi kanske glider vidare här. Ja, vi ändå håller på lite. Ja. Vi pratar om bärbara datorer. Kanske vi ska glida in lite på. Ja, varför inte? Egentligen borde ju Jakob vara här och tala, men han är iväg och representerar kan man säga. Exakt. Äter lunch med andra. Ja. Tycker inte om oss längre. Så han låter oss prata om bärbara datorer verkligen. Istället. Ja, det är datorer som man kan bära. Exakt. Ibland kan man fälla upp dem så här. Ibland kan man ta isär dem. Precis. Ja, det var där då. Ska vi... Nej. Ja, kan vi gå vidare? Nej, Jakob har testat mycket bärbart under året, precis som vanligt. Det han sa själv när han stod här innan att fan, det är inte så mycket intressant ändå. Det har varit lite mellanår på den bärbara fronten kan precis. Man säga. Men det finns några grejer som sticker ut. Framförallt så gillar han Microsofts nya Surface-variant. Ja. Surface 3 Pro eller Pro 3. Pro 3. Pro 3. Jag säger alltid 3 Pro och så säger han, det är fel Jonas. Du måste lära dig att ordningen är först Pro-et, sen siffran. Ja. Okay. Nu har Jonas lärt sig det. Exakt. Så då kan han
utbilda även er andra. I alla fall Microsofts senaste påkostade Surface-version där de går ifrån det gamla designmönstret en del. De har gjort en större, de har gjort en annan, ett annat förhållande på bildskärmen. Precis. Och ja, vad ska man säga? Det är en häftig dator. Många gillar den. Jakob gillar den. Även om många är lite skeptiska till just att den är större och har ett lite annat förhållande än de gamla Surface och Surface Pro 2. Just det. Och Microsoft trycker fortfarande på då att man ska kunna ersätta sin bärbara dator med en sån här Surface Pro 3. Vilket man ändå kan. Ja, precis. Kan man säga. Det är ju i princip ett ultrabook i plattformat, precis. Exakt. Som Surface-serien alltid har varit. Och det gör den ju ganska annorlunda mot en traditionell surfplatta. Många andra tillverkare har försökt haka på samma koncept och göra väldigt liknande produkter. Men jag kan väl säga att ingen, tror jag väl, är lika bra faktiskt som Microsofts egen. Nej. Precis. Men Jakob gillade den. Det är en av hans stora highlights för året. En annan grej han gärna ville lyfta fram, det var just att Core M var på väg ut. Ja. Så är rätt nu. Du sa rätt, ja. Core M. Broadwell, helt enkelt. Vi fick in den första datorn med Broadwell som Jakob testade. Det var Yoga 3 Pro. Yoga 3 Pro, ja. Dessa namn, 2 år, 3 år, lätt att glömma. Lenovos latest and greatest med den här enorma grejen där bak för att vrida runt den. Just det, så ser det ut som en sån här klocklänk. Precis. Ungefär, med jättemånga. Tyvärr var det kanske en av de sämre uppvisningarna av Broadwell som finns. Det var lite konstig fläkt som gick igång och det var ganska dålig batteritid. Ironiskt nog fick Jakob in ett till exemplar som hade ännu sämre batteritid. Så det var ju... Ja, det var väldigt konstigt. Det är synd. För Broadwell har ändå en del potential, om man säger så. Verkligen. Men det är verkligen en av de stora grejerna för nästa år. Och säkert att vi kommer få se en del på CS. Definitivt. Mycket Broadwell-grejer. Yes. Jag ska kika lite på listan här med bärbart. Om det är något mer vi ska... Transformer Book T200 kan vara intressant att nämna. Ja, precis. Med tanke på att T100 var en riktigt stor säljare under förra verkligen. Året. Verkligen. Så kom T200 som tyvärr inte var en bättre produkt. Vilket är något av en besvikelse. Ja. Jakob, han var inte nöjd. De hade ju momentet där, Asus. Och sen så var det ju problem då med det här testexemplaret också. Recensionen var försenad och till slut så blev det aldrig någonting av det riktigt av den här modellen. Nej, de gör jättemycket reklam för den på stan nästan. Ja, men precis. Ändå, de hade ett bra moment där, Asus, men kom av sig lite kan man väl säga. Ja. Ja, bärbart. Det var ungefär det som var på bärbart. Det kommer mer. Broadwell är ju i princip ute nu liksom. Det kommer ännu mer Broadwell sen. Så, ja fan. Det blir mer bärbart. Det är klart det blir. Ja. Jakob kommer ha saker att göra även under nästa år kan man säga. Precis. Ja, vi har ju även gjort vår traditionella fredagspanel. Det har väldigt, väldigt många gånger under året som vanligt. Även om vi hade ett ganska långt uppehåll över sommaren i år eftersom vi flyttade kontor. Exakt. Och kvar från gamla kontoret har vi bara den här skylten. Ni kommer ihåg som satt på väggen. Och SM. SM. Eller MS. Ja, det beror på. Jag vet inte vilket håll det är. SM står det nu. Man kan skriva något mer. SME. Kan man skriva SME? Nej, vi har inget G. Va? Nej, jag vet inte. SME, klockers. Nej, vi har ett. Man kan skriva SLEM däremot. Det kan man definitivt göra. Ja, det ska vi inte göra nu. I alla fall. Så vi bytte kontor. Mycket med det. Och i samband med det då så blev det ett litet uppehåll i fredagspanelen. Men det har ändå blivit många fredagspaneler. Det har blivit många andra videos. Yep. Och det är ju inte alltid det går som det ska. Nej. Vi brukar alltid bjuda på lite bloopers och det ska vi ju givetvis göra även i år. Och det är du som ska sätta dig och samla ihop de här. Ja, precis. Ska gå igenom allt material vi har från alla mässor och alla inslag vi har gjort. Och det läskiga är ju att nu när vi står här och ingen aning om vad det blir för några grejer som Jonas inte har gjort det här än. Så att det kan ju bli jättepinsamt och jättejobbigt. Så efteråt när vi kommer tillbaka så kommer det vara så här. Men nu kör vi bloopers. Hej på er och välkomna till SweClockers testlabb. Idag tänkte jag att vi skulle ta en titt på hur man tar ett nytt klipp. Annat som MSI passar på att... jag vet inte. Vifta bara den framtida styrkretsen för Haswell E. Kom av fullständigt intressant. Det har varit mycket prat om det. I 4 kanaler då, där man endast... nej, det stämmer ju inte. MSI är ju på hem... som verkligen vill ha optimal prestanda. X99, nej. Prova igen. Vad är det som är nytt med X99? Har vi hamnat i Gigabytes lilla tillhåll. Ja, precis. Vi får ta om det. Via PCI Express då. Men grejen är att det är lite proprietär, kan jag inte säga proprietär. Så på G, det kommer vara väldigt, väldigt billigt.
FSB, åh gud fan, jag kom glada processorer på exempelvis notebooks och billigare kort på G, och det ska bli väldigt billigt enligt nu. Nej, jag har got nothing. Nej, jag har verkligen inget. Jag och LG som alldeles för invecklat vill satsa stenhårt på, så vill LG väldigt gärna prata om OLED. Ser hos de koreanska konkurrenskollegorna facket. Tung en böjbar OLED-skärm här bakom som, nej, det går verkligen inte. Här i fronten så ganska bra luftgenomströmning överhuvudtaget. Priser? Jag har inte en jävla aning faktiskt. Komponenter sitter och alla fläktar. Du kan skaffa en, kör om det, fan. Tydligen har Corsair fått en hel del, hur ska man säga? När man har åkt hela vägen till Taiwan så kan det vara kul att vänta på tåget som åkt förbi så att man hör vad man tänker. Men vi har med ett sista möte för dögen. Dögen. Skärm. Sedan dess har de lanserat... Rift heter det. Ja. Och Oculus har skäftat. Hej på er och välkommen till Sveaklockers testlabb. Idag tänkte jag att vi ska ta en trerat så att man kan ta loss ett fläktfilter, rengöra det och stoppa tillbaka det utan några större problem där. Och nu åkte den där in hela vägen i helvetet och det kommer bli jobbigt att få ut den, vilket är kul. Jag hamnade här hos Be Quiet på Ares Computex-mässa och de har precis gått ut med, kan vi ta om det, jag ska inte säga Computexens chassi. Och det har inget namn så jag valde att kalla det, jag kan inte prata längre. Millimeters fläkt. Rör oss mot toppen så finns det plats för två stycken 140 mm fläktar. Fuck. Hello. Sen med skärmens uppdateringsfrekvens för att ingen aning vad jag ska säga. Annars bilen. Annars intressant med den här skärmen är ingenting mer eller mindre, för jag kommer inte få något. Där på mässan så har ju de slängt upp en svit på ett palazzo som inte ligger allt för långt ifrån där tar de. Och lyser i väldigt många olika färger, precis som på många andra tangentbord som man har sett, men då har man använt lite annan teknik. Det här blir lite mer in your face motherfucker liksom. Kommer den nya Galaxy Tab i 8,4 tum, som kanske inte ens var 8,4, var det där? Ja. Och remote desktop-applikation, och sist men inte minst då, jag kommer iväg. Nej. Samsung jagar dock inte bara med, någon står och fotar mig med ljud. Förutom Galaxy Tab Pro 12.2 som jag står med, lanseras Galaxy Note. Fan. Kanske till och med jättebra. Om man pratar högt så låter det så här, och pratar man tyst så låter det så här. Jag är bakgrundsläffe som säger penis. Ja. Just det. För mässor i Tyskland så säger man ofta penis. Det vet du. Penis är ett tyskt ordbok, tror jag. It is known. It is known. Enhet. I det här fallet så handlar det om PlayStation Vita, vilket är en portabla spelkonsol. Men det har även kommit tillfälligt stöd. Ta om det. Intressanta med de här är att de nämligen har stöd för det här remote streaming. Heter det remote play eller remote streaming? Jag kommer inte på. Samt surfplattan Z3 Compact. Apparater handlar mest om LCD-TV, så visar de upp en hel del många... Det består till största delen av LCD-TV, så visar upp en hel del många... Det största delen av LCD-TV, så visar de upp en hel del många... ...utan kan använda dem i färdiga TV-apparater. En snabb titt även på butikerna. Den här frontpanelen går ju då att ta bort också. Och då får man ta tag lite och rycka. Nu checkte jag om det låter lite mycket. Goddammit. Den här frontpanelen går att plocka bort. Man får ta i lite, så jag ursäktar om det låter lite grann nu. Alltså, det går inte! Jaha, bortgjorda i år också alltså. Ja, det verkar som att vi aldrig kommer att klara det här helt fläckfritt.
Tänk om vi står och säger det här nu och sen visar det sig att du inte har hittat en enda blooper. Då får vi ha någon form av så här förlåt text. Ja. Vi var för bra i år. Sorry. Sådana här technical issues. Ja, exakt. Skiftnyckel som snurrar. Ja. Men förhoppningsvis så fick ni lite att skratta åt. Och då glider vi osökt vidare och pratar om Oculus Rift. Ni vet, det går inte bra där. Oculus Rift DK2, Development Kit 2. Det är Jonas håller i handen. Man kan ta på sig den. Ja, just det. Det medföljer även en form av kamera som är här någonstans. Det luktar också. Alltså, det är någonting speciellt med doften hos den här. Den luktar Oculus liksom. Jag har gjort det på varje mässa också. Jag vet inte vad det är, om det är typ gammalt svett eller någonting. Eller... Ja, just det. Vi pratar inte om det här med... Nej, i alla fall. Det är den senaste versionen av utvecklingskittet. Skillnaden mot den här Crystal Cove som vi testade på CS till exempel då att de har byggt in de här diodorna som sitter bakom så den ser inte så här vit prick ut längre. Och lite sådana grejer. Den är mer strömlinjeformad i allmänhet än vad den var. Uppgraderingen är ju bland annat då 1920x1080 skärm jämfört med det första utvecklingskittet och lite sådana saker. Ja. Vi har inte lekt så mycket med den här som vi ville göra. Däremot har vi lekt en del med den, gjort en liten video och testat lite olika grejer. Sen så blev det fullt upp kan man väl säga med kontorsflytt och hela den biten. Jag har inte hunnit med det, men vi hoppas på att kunna leka mer nästa år och verkligen försöka hänga med i vad som händer runt hela Oculus-grejen. Precis. Och det fina då är att då har de hunnit polera spelen lite mer. Ja, det var rätt jävla dåliga många. Det måste vi testa typ precis. Hur kan man lägga upp sånt här? Ja. Men nu är det förhoppningsvis bättre och det har kommit lite spel med stöd och sådär också. Ja. Jag vill ju testa Elite Dangerous till exempel. Ja, det hade varit jävligt coolt. Mm, eller typ Alien Isolation med den här. Egentligen borde du plugga in den här. Jag tror att alla rutiner och allting ligger kvar i den här sommardatorn. Så ja, bara just det. Så kanske bara jacka in den. Och sen bara tuta köra. Kanske är någonting man ska köra till när man dricker hallonsaft efter jobbet någon dag. Precis. Men inte för mycket för då kan man bli illamående. Ja, av att det blir, man blir yr. Precis. Att man blir inte av hallonsaft. Nej, ingen blir illamående av hallonsaft, förstår ju vem som helst. Därför pratar vi istället om Haswell E. Ja, Haswell E. Det var nog ganska många som väntade på den lanseringen. Vilket var den här nya högprestandaplattformen från Intel. De skulle ersätta den föråldrade X79-plattformen. Tacka Gud. Vilket de gjorde med X99, en helt ny styrkrets som inte var 20 000 år gammal. Haswell E bygger ju på Haswell. Tror det eller ej. Och nytt är bland annat att Intel slog på stort och släppte CPU med väldigt många kärnor. Ja, 8 kärnor. Amen. Det är ganska imponerande ändå. 16 trådar och det är då första gången i en konsument-CPU som de slår till på det här. AMD hävdar ju att de redan har 8 kärnor i sina FX-serier, men det där går ju att diskutera. Exakt. Kan vi sammanfatta det. 8 kärnor. Ja. Men det är en väldigt extremt häftig plattform, häftiga CPUer, sjukt snabba. Speciellt då, eller framförallt i fredstrådade applikationer. Även DDR4 har de gått över till. Exakt. Ger kanske inga jättefördelar där vi kunde testa rent, vad ska man säga, nu. Men det finns ju potential då för framtiden att göra framsteg där. Exakt. Intressant är också att den här instegsmodellen till Haswell E numera är 6-kärnig istället för 4 som de tidigare de här E-CPU-erna var. Men däremot har de istället kripplat antalet PCI Express-banor som är i den. Det spelar ju då roll om man vill köra flera grafikkort. Precis. Med ett grafikkort, sak samma. Precis, så det kan ju vara ett vettigt sätt att få 6 riktiga kärnor helt enkelt. Så ja, en väldigt intressant lansering. En ganska dyr plattform. Verkligen. Kanske ingenting som gemene man springer ut och kör på en gång. Men de här hardcore-entusiasterna som behöver många trådar eller väldigt många PCI Express-banor för man har 4 grafikkort eller någonting kan det definitivt vara någonting att kika närmare på. Jag skulle dock fortfarande säga att för den som är vill bara sitta hemma och gamea och ha en påkostad speldator men ändå bara är, vad ska man säga, en vanlig entusiast så är ju fortfarande 4790K den bästa gaming-CPUn som går att köpa just nu. Framförallt för att den har så sjukt hög klockfrekvens som vi sa innan vilket gör att enkeltrådsprestandan och prestandan vid få trådar är jättehög, högre än vad den är för Haswell E. Och i de allra flesta spelspelare gör det mer skillnad än att ha många kärnor. Och nu pratar vi givetvis utan överklockning då. Det ändrar ju saker en hel del. Men... Ja, det är fortfarande en väldigt spännande plattform. På sikt ska vi uppgradera våra testriggar. Ja, så vi kan komma bort från det X79. Mm. Och vi får se, det kanske blir början av nästa år. Det har varit lite problem med X99, jag har inte satt mig in så mycket men jag vet att det har funnits lite problem. Så förhoppningsvis är väl det klart för det här laget och då kan vi gå över till dem. Vi behöver ju ha de här lite mer påkostade plattformarna
framförallt då för att få många PCI Express-banor så vi kan testa många grafikkort. Och det är bra att kunna ha de möjligheterna. Definitivt. Så det var en av årets största lanseringar. Det var det, definitivt. Då. Tillsammans med Devil's Canyon då, som inte var så mycket nytt. Så var ju Haswell definitivt mer det var nytt. Mer nytt. Och de är i synk med Haswell på vanliga desktop. Ja, det har de inte varit på länge. Förra året kom Ivy Bridge E, men då fanns ju redan Haswell för desktop. Precis. Men bara för att de har lite paus innan de lanserar nästa arkitektur. Ja. Så lyckades de ta sig fram där. Om vi glider vidare under hösten, kommer in i september, så slog AMD på, kanske inte en stor trumma, men i alla fall en liten trumma, om deras nya R9-285. Som namnet antyder så försöker de kila in den någonstans mellan 280 och 280X, tror jag det är de siktar på. Precis. Och många sa ju att 280X var på utgång, liksom, att det skulle... Det var vad alla tillverkare sa i princip. Och... Nej, det blev inte riktigt så, kan man väl säga. Nej. 285 kom, och det som gör det som är intressant är att det har en ny grafikkrets till skillnad från 280 och 280X som heter Tonga Pro. Ja. Det är baserat på senaste upplagan av GCN, som även till exempel 7790 var, som sen blev 260X. Och... Det gör ju då att den sticker ut lite i det segmentet, kan man väl ändå säga. Vi testade aldrig det kortet på lansering. Nej, det gjorde vi inte. Anledningar. Däremot har vi testat en hel del efteråt i olika sammanhang. Och det var en problematisk krets vid lansering, och det är fortfarande en lite problematisk krets. Den beter sig lite konstigt. Den gör ju det. Det är ju lite nyheter om det har lagt in, bland annat ganska aggressiv kompression för minnet, som ju då ska göra att man får högre praktisk minnesbandbredd, kan man väl säga. Och någonstans är det ju någonting som gör att vi har haft lite otur med den här kretsen, helt enkelt. Ja. Så det är svårt att få ut några ordentliga tester, men förhoppningsvis så är det någonting som kommer lösas framöver här. Precis. 285 i allmänhet fick väl kanske ett lite ljummet mottagande, kan man säga. Den är väl inte mycket snabbare än 280, till och med lite långsammare ibland. Ja. Samtidigt som den var ganska dyra vid lansering. Ja, det var ju det. Ja, den här låga strömförbrukningen som vi fick rykten om från början var inte riktigt där. Nej, liksom. Inte ens nästan. Nej. Utan det, det är kanske en lansering som kunde ha gått bättre för AMD. Det känns som att 285 har fått lite dåligt rykte redan, och att det kan bli svårt att tvätta bort det. Även om nu de här problemen som finns i mycket löses då med ny mjukvara. Precis. Men vi har fortsatt kontakter med AMD där, så det ska väl förhoppningsvis reda ut sig på sikt. Om vi glider vidare igen. IFA, ja. Det har inte jag så mycket att säga, för jag var inte där. Nej, och det var faktiskt första gången som både jag och Jakob var där också. Vi tänkte att vi skiter ju numera i Cebit, eftersom de bara vill ha massa kostymnissar där. Och jag och Jakob ville inte ha kostym på oss. Så vi åkte istället till Berlin. 100% business. Ja, det är deras nya... Tagline. Exakt. Mm, så det är inte så mycket att säga om Cebit, även om de tydligen visade lite grejer där. Men det var inte värt att åka dit för det. Däremot IFA är lite mer up and coming när det kommer till datortillbehör och bärbara datorer och sånt där. Så vi tänkte att varför inte åka till Berlin? Det är tydligen varmt där, vilket vi inte visste. Det var typ 25 grader och på att dö av svett ungefär. Men vi sprang runt där, fick se lite nya notebooks och sådär. Och bland annat så var det Intel då som rullade ut sin Core M på den här mässan. Så Jakob hade en liten artikel färdig där som vi kunde publicera i samband med det. Så det är definitivt en intressant mässa som vi ska hålla kik på i framtiden också. Mycket krökta tv-apparater, mycket OLED. Ja, ja. Så det är. Det ligger ganska nära också. Berlin är ju runt hörnet praktiskt taget. Jämfört med andra mässor, så att säga. Så är det ganska nära och bra. IFA alltså? IFA. Tummen upp? Ja, skulle jag säga. Vidare, ja. Microsoft... passade på att lansera Xbox One i Sverige officiellt. Ja, lite efter. Känns lite konstigt att säga det så, men så var det. I början av september lanserades den här konsolen som har funnits i andra länder sedan förra året och som har funnits gråimporterad i Sverige jättelänge. Precis. Och det var liksom startskottet för att nu finns alla nästa generations spelkonsoler tillgängliga i Sverige. Och de säljer ju ändå ganska bra, både PlayStation 4 och Xbox One. Speciellt nu efter Xbox One har fått en hel del prissänkningar som är mer eller mindre officiella. Ja, man kan väl nästan få tag på en Xbox One för 3000 spänn. Ja, och det är ju ändå en rätt stor skillnad mot de här fyra som det var verkligen i många fall. Det är stor skillnad. Det som blev lite tjafs om, kan man väl säga, det var väl att
En av anledningarna till att det sköts på Xbox One så många förstod det av Microsoft var att de skulle hinna implementera alla funktioner och sådär ordentligt. Men sen så visade det sig då att den fortfarande inte, faktiskt nu inte, har röststyrning på svenska till exempel. Vilket ändå är en av de absolut största grejerna som det har pushats för innan. Precis. Så ja, det är fortfarande lite rörigt där. Å andra sidan har Sony knappast haft en smooth sailing hela året. Nej, det har fyra heller. Det har varit mycket strul med PSN och sådana saker. Ja. Och firmware-uppdatering som borkade lite grejer. Och, gjorde att konsolen hängde sig. Och, det har varit ett, vad ska man säga, det märks att de nya konsolerna, de är inte så nya längre. Nej. Att nuvarande generationskonsoler fortfarande är, inte har varit så många år på marknaden för det är inte helt finslipat ännu. Men nu finns i alla fall både PlayStation 4, Xbox One och Wii U på den svenska marknaden officiellt så att säga. Och är man sugen på en konsol i den generationen så är det väl kanske alldeles utmärkt att försöka kika på det här nu. Eller ha kikat på det i mellandagarna och se om man kan hitta något bra paket och något bra pris. Det har varit några riktigt bra deals ute faktiskt. Ja, riktigt sköna bandlar alltså. Så att, håll utkik efter det om ni är sugna och komplettera utbudet hemma med. Jag menar riktigt entusiasten som jag sagt. Jag menar, det är inte det här konsol eller PC. Det är konsol och PC. Exakt, man har allt. Men här ska man ha alla konsoler och PC:n. Sen är det nudlar. Ja. Exakt. Och sen köper man brädspel också kompletterar med. Det är klart. Så har man liksom allting. Ja. Ja. Minst 33 kortlekar. Ja, oh ja. Det är väldigt viktigt. Ja, fan i mig. Det gäller att ligga i. Mest prylar man dör vinner. Det är så. Men i alla fall, det är klart. Och en av... Nu kommer jag med helt. Jo, det skulle jag säga. En annan stor snackis under året förutom konsolerna har varit olika typer av kroppsburna klockor motsvarande. Ja, väldigt smarta mycket. Smarta klockor, träningsarmband, sådana saker. Typ, vad har vi för kategori? Kroppsburna enheter? Jag tror vi kallar det. Ja, det som på engelskan är wearables, vilket är en mycket mer elegant term tycker jag i alla fall. Men vi kan ju inte hålla på med en massa svängelska. Det går inte för sig. Så smarta klockor har varit rejält på tapeten under 2014. Och det blev ju inte, vad ska man säga, mindre av att Apple då presenterade sin Watch. Precis. Efter mycket om och men och spädde på den här hypen ytterligare. Ja. Men man kan väl säga att egentligen alla större elektroniktillverkare har gjort någon form av aktivitetsarmband eller en smart klocka. Ni klämde väl en del på det här på IFA också? Ja, det gjorde vi. Det var jättemånga som hade... Ja, mycket med Android Wear bland annat då, som satsar på både Asus, Samsung, ja, det är lite olika. Så. Ja, jag tror vi har pratat om det innan. Jag känner fortfarande att det jag vill ha är någonting som, jag vill ha en Pebble fast i en ny version liksom. Men ja. Det ska vara i-inkskärm, jag skiter i alla, jag vill inte kunna ta kort med den, titta på bilder på den. Jag vill typ kunna se en som ringer, läsa lite text och, utan att behöva ta upp telefonen. Och då får jag gärna vara en i-inkskärm så jag får en batteritid som typ finns. Mirasol kanske. Mirasol. Ja, kommer när som helst. Ja, vilket år som helst. Nej, men vi får se vad som händer på den fronten nästa år. Det känns som att nu finns det moment i den marknaden. Ja. Och det kan bara bli bättre så att säga. Förhoppningsvis så kommer det mer för mig intressanta modeller nästa år. Ja. Definitivt. Återigen, mest prylar man dör och så vidare. Exakt. På armen ja. Liksom så här hela. Ja, Ida här på kontoret har jag haft två eller tre precis. För att hon testade så här. Alltså, det är mycket aktiviteter. Jävla aktiviteter. Ja. Alltså man vet ju om man är döende i alla fall. Ja, oja. Det var undrar om de pipar om alltså, om man inte har fan, puls. Fan, det vore ju bra. Du har ingen puls. Man bara, åh fan. Jobbigt. Okej. Vem ringer jag nu? Jag är faktiskt klar nu med det, papper nummer ett här. Okej, då går vi på papper nummer två. Vi har killat fast våra under loggan här så kanske rasar nu. Gick bra. Sådär, papper nummer två. Det handlar om Microsoft igen. Åh, Microsoft. Mm. De har shoppat. Vi pratade lite om att Notch kanske var lite nöjd ja, för det. Ja, precis. Och det kan ju då göra med att Microsoft gick och shoppade Mojang för 18 miljarder kronor. Varav Marcus Persson då kasserade in en bit av, kan man säga. Han klarar sig. Sen sa han tack och hej. Ja, tja då. Nej, han lämnade hela Minecraft, Mojang, allting, bye bye. Och sen så ska köra sitt eget race, göra vad han vill lite så. För han orkar inte med det här längre. Och därför äger nu Microsoft, eller därför, Microsoft äger nu Mojang och Minecraft. Och vi får se vad som händer där helt enkelt. Ja, det ska bli intressant att se. Det är ju ganska mycket pengar de har sänkt in i den här affären om man säger så. Så vi får se om det kan ge någon form av... Minecraft är fortfarande väldigt stort på ett det sätt, speciellt i lite yngre åldrar. Och jag tror många föräldrar också tycker att
det kanske är ett okej spel att spela, även ja. Om skeptiska mot mer våldsamma saker. Visserligen så slår man på skelett och så, men det kanske ändå känns mer okej och kreativt på ett annat sätt. För det verkar vara väldigt, väldigt populärt ner i yngre åldrar. Ja. Så ska vi intressant att se vad Microsoft gör med det, om de pajar fullständigt eller om det rullar på bra eller om vad de gör för förändringar i varumärket och sådär. Och huruvida Mojang i längden blir kvar, det vet man ju. Ja, eller om det bara assimileras liksom. Ja, bara, sugs upp. Lite Nokia-style. Redmond och fuck off. Liksom. Exakt. Vi får se hur det blir. Man vet aldrig. Andra lanseringar, en av årets allra största verkligen, det är ju när Nvidia rullade ut stora Maxwell GM204. Yes. Vi fick ju en försmak som vi sa tidigare under året med 750 Ti. Yep. Men sen så händer det på riktigt. Det exakt. Handlar om 980 och 970. Där ligger ett 980. Här är ett 970. MSI's gaming-variant. En jävla bra version av 970. Ja, verkligen. Det handlar om Real Maxwell. Det är riktigt, riktigt snabba kort. Yep. Men det som framförallt Nvidia har satsat på som märks, det är att pressa ner effektåtgången för de här korten. Och de är mycket, mycket snabbare per watt i Maxwell. 980 är ju egentligen inte jättemycket snabbare än, säg, ett 780 Ti. Nej, det är det inte. Det är ett par procent liksom. Men det är fortfarande, det drar enormt mycket mindre ström. Precis. Vilket öppnar upp för något annat kort framöver kanske. Ännu snabbare. Mm, vem vet. Det är mycket snack om det här med ett framtida Maxwell, vad nästa steg blir och så vidare. Men faktum är ju att vad vi vet så är GM204 en full krets. Ja. Det finns liksom inga mer CUDA-kärnor att låsa upp där. Vilket gör att ett 980 Ti eller motsvarande kommer behöva en ny grafikkrets. Yes. Som är större och betydligt dyrare att tillverka för Nvidia. Och det gör att det kommer inte bli det här snabba som vi fick. Vi fick ett 780, sen fick vi ett 780 Ti. Nej, men precis, det var ju för att vi gick och låsa upp fler kärnor i kretsen. Det går inte nu, utan det krävs något nytt, vilket gör att det är dyrare. Och ja, att det kan nog kanske ta en liten stund. Vi får se helt enkelt. Eller så gör det inte det. Nvidia kanske redan har allt det där redo och klart. Men 980 åt sidan, det som ändå jag tror många var mest intresserade av var ju ändå 970, den lite nedskalade varianten. Och det som gjorde det var priset, helt enkelt. Precis. Det var ju det som var så intressant när vi började testa de här korten. Och vi fick en prislapp först, och sen fick vi en ny prislapp och en ny, och hela tiden var det en lägre prislapp. Och till slut så lät det, ja, det var bara så här, alltså det här kan inte stämma. Och till slut så kanske det landade någon hundralapp över den, men nu har de verkligen... Alltså det här är billiga grafikkort. Faktum är att man kan få ta på ett 970 för ungefär 3,2-3,3 någonstans. Och då är det en bra version med eftermarknadskylare och hela kittet. Precis. Och om man jämför då att ett 970 är mellan tummen och pekfängret lika snabbt som ett 290X. Och ett 290X kostade vi när 970 lanserades 800-900 kronor mer. Ja. Vilket AMD i början tyckte rimligt. Och sen så, nej, inte rimligt. Och så sänkte de priserna på 290X. Ganska hårt. Och precis. Det var ju en ganska positiv för konsumenternas att 290 och 290X som AMD fortfarande hävdar, de har inte sänkt priser på dem. Det är fortfarande återförsäljare och partillverkare som har kampanjer på dem. Kampanjer. Jo, visst. De har ju gått ner extremt mycket i pris för att möta då både 980 och 970. Så jag menar att 290X kan få ta på typ, vad blir det då? Ja, men det är runt 3 och... Ja, 3 och 3 va, kan 3 och 3 man få ta bra. Det är ungefär samma som 970. Vilket är rimligt, för att det är kort som är mellan tummen och pekfingret lika snabba. Ja. Det diffar ju lite förstås, speciellt om man tittar på olika titlar, men ja. Här generaliserar vi, det är så vi jobbar. Precis. Man kan få ett bra grafikkort för mindre pengar helt enkelt. Ja, och det är ju väldigt, väldigt positivt. Exakt. Vi har testat ganska många 970-kort. Ja. Vi har testat några 980, bland annat det som ligger där, som är VGAs version, som du tyckte väldigt mycket om när du testade. Det var väldigt bra, tyst, snabbt. Ja, det var ett bra grafikkort helt enkelt. Kostar ju lite mer eftersom det är dels ett 980 och dels eftermarknadsvarianter är alltid lite dyrare. Men, ja. Själv så köpte jag ju ett 970 ACX 2.0 och satte i en familjemedlemsdator. Ja, just det. Och visade sig kanske inte vara ett fullt lika påkostat kort. Nej. Man kan ju luras när de heter samma sak och tror att det är samma kylare på. Det är det inte, kan man konstatera. Exakt. Nej. Så det är värt att tänka på när ni köper grafikkort, att om ni ser en recension på en toppmodell så kan den kylaren vara väldigt annorlunda på modellen under. Ja. Ja. Även om de heter exakt samma sak. Exakt. Ja, det ska man inte glömma. Nej. På tal om grafikkort förresten, vi pratade ju om 285 innan. Ja. Det ligger ju faktiskt sånt här. Ja, det gör det. Det glömde vi hålla upp, så det kan vi göra nu. Det här är Asus Strix-variant av 285. Det var, det var det vi fick in. Exakt. Av AMD. Vi har även fått ett Sapphire-kort sedan dess i felsökningssyfte. Ifall det var fel på det här kortet, men vi fick så konstiga resultat. Det var det inte. Nej, det var samma resultat.
Så var det med det. Ja. Och när vi ändå pratar om 285 som jag glömde nämna förut också. Det ryktas ju även då om en 285 full, eller vad man ska säga, en ja, Tonga XT. Ja. Precis. Faktum är att Tonga, om det har sagt att Tonga Pro, den som sitter i 285, inte är en full krets, utan att det finns fler kärnor att låsa upp på den. Exakt. Och det var väldigt, väldigt, väldigt konkret snack om en 285X eller en full Tonga. Men det kom av sig och återstår att se hur det blir med det här. Om det kommer som i den här serien eller om det kommer i nästa serie, 300-serien eller vad AMD kan tänkas hitta på där. Precis. Men det är ju ingenting som kommer eller kan utmana sig 980-970. Nej, en helt annan standardnivå. Precis. Så det ska bli intressant att se vad som händer på grafikkortsfronten nästa år. Verkligen. Nvidia kommer väl sannolikt fylla på med Maxwell neråt. Det borde de göra. Det vi har hört rykten om främst är väl det här GTX 960 då. Så det lär vi få se i början på nästa år, känns det som. Ja, precis. Och vad om det jobbar med, det återstår att se. Någonting har de gärna. De har någonting, det har de definitivt. Det tisslas och tasslas lite. De här fraktlistorna de vet från Indien. Mm. Det är där man ser allting, det är där man vet. Det är det som är det nya. Innan vi börjar avrunda här, vi börjar med slutet faktiskt, men vi har lite kvar här. Till exempel på mjukvarufronten att Microsoft har pratat Windows 10 som det är nästa version av Windows. Windows 9, nej. Windows 10, ja. Vi hoppar över 9. Ja. Mycket nyheter blir det. Många verkar vara väldigt, väldigt upphetsade över operativsystemet och tycker att det ser ut som att Windows 8 done right lite för skrivbordsanvändare. Så att det ska bli intressant att se lite. Hur det blir med Windows 10. Mm. Det har ju kommit även lite publika testversioner. Just det. Och nästa år då så ska det rullas ut någon gång. Vad sa vi, sent nästa år? Sent nästa år. Så ska det bli Windows 10-time, jag tänker. För hela slanten. Exakt. Så får se vad det är för nyheter av de som är presenterade som letar sig in i den skarpa versionen. Det händer ju att Microsoft och alla utvecklare för den delen stryker lite features eller möblerar om och gör om saker under utvecklandets gång. De kanske stryker starten in helt och hållet. Ja, blir inte. Nej, man bara, men aha, okej. So sad. Men å andra sidan tycker jag att Windows 8.1 med alla senaste uppdateringar och allting ett betydligt bättre operativsystem än Windows 8 var vid lanseringen. Ja, så absolut. Det går ju så åt rätt håll. Ja, så är det absolut. Windows 8 vid lanseringen var inte så kul. Nej, det var det inte. Något annat som du och jag. Ja. So sad. Exakt. Sad situation. Här, alla har nyårskrönikor. Ingen skulle någonsin prata om det här egentligen. Nej. Men vi måste ju nämna det. Och det handlar om att LG har meddelat och vid det här laget även lagt ner tillverkningen av plasmapaneler. Vilket effektivt sätter spiken i kistan för plasma-tv. Precis. No more plasma-tv. Nej. För Samsung har lagt ner. Japp. LG har lagt ner nu. Japp. Panasonic har lagt ner. Japp. Ska. Det blir ingen mer plasma. Nej. Och tillverkarna väljer att satsa på andra saker. Samsung vill satsa på LCD-tv. De tycker att OLED inte är särskilt moget. LG. De tänker köra hårt på OLED. Alltså. Så vi har två stycken jättestora koreanska företag. En satsar på ena tekniken, den andra fortsätter på gamla LCD. Vi får se vad som händer helt enkelt. Ja. Och jag ska klappa min plasma-tv och hoppas att den håller tillräckligt många år för att jag ska kunna köpa en bra OLED-tv sen. Till ett vettigt pris istället. Exakt. Vi får se vad framtiden har att bjuda på. Precis. Något man kan göra vid sin dator, många gör, det är att spela. Ja, precis. Det har hänt en del på spelfronten under året. Det har ju det. Det har det. Vi har en lång jäkla lista här på våran lapp. Med massa spel som har lanserats under året. Bland annat Thief. Thief, precis. Det, i början på året var det ganska mycket snack om Thief faktiskt. Det hade mantelstöd. Det hade därför det. Testar vi det också. Det blev väl inte så jättehöga betyg från varje sändare. Nej, det blev ju inte det, utan tyvärr. Det föll lite glömska. Det är ingen som har pratat om Thief riktigt. Sen nej, det fick lite mediokra omdömen. Ja, precis. Annars har vi sett lanseringar, inte pratat. Vi har sett Titanfall som också var en väldigt hypad titel som kanske inte riktigt nådde upp till allas förväntningar. Nej. Spelar någon Titanfall fortfarande? Det är jävligt tveksamt du faktiskt. Köpte det, jag köpte det, spelade några gånger. Sen så bara, Call of Duty med typ hoppa runt. Ett nytt Wolfenstein fick vi. Ja, precis. Och det spelade jag faktiskt igenom i somras. Och det borde faktiskt folk spela. Det tycker jag också föll lite i glömska. Jättekul spel. Har lite problem med den här motorn då som Tech 5. Ni vet hur det är. Megatextures och allting sådär. Sen kom även Watch Dogs. Ja, på tal om hypade spel. Precis, som var en av vad ska man säga, flaggskeppstitlarna för lanseringarna av PlayStation 4 framförallt. Ja, precis. Framförallt.
en Ubisoft-titel. Vilket vi kan återkomma till. Oh ja, Ubisoft track record för det här året. Bristande. Och det började med det här spelet som var extremt buggigt vid lansering. Extrema prestandaproblem. Och som även visade sig vara ganska, vad ska man säga, neddämpat grafikmässigt på PC. Ganska i onödan. Det gick att slå på väldigt mycket mer effekter och få det att fungera bättre och se bättre ut på PC genom att hacka config-filer. Och ryktena tog ju genast fart att det här var för att det skulle se bättre ut i förhållande till konsolerna. Ja. Men inte heller på konsol så flöt det direkt jättebra. Nej. Det gjorde det inte. Utan att för den delen se jättebra ut. Så det var också en sån titel som hade mycket potential men som jag skulle säga föll lite i glömska. Ja. Jag har spelat en hel del Watch Dogs. Men jag tycker inte att det är ett jätteroligt. Det är inget som är, alltså, nej, det är ingenting jag känner så här, ska man sitta och spela lite Watch Dogs. Nej. Storyn har mig totalt ointresserad till exempel. Så. Och det var verkligen ett av de här spelen som var det mest efterlängtade. Ja, det var, verkligen superhypat spel. Ja. Det är lustigt hur ett spel kan hypa så mycket och sen egentligen bara falla i glömska snabbt. Ja, men så är det. Även för de som sitter med konsoler så har Destiny lanserats. Ja, det var en stor lansering faktiskt. Jättehypat, Bungies nya titel. Även det, lite svalt mottagande. Storyn i det, lika ihålig som jag vet inte vad. Jag har klarat det så jag vet. Paul McCartney. Ja, Paul McCartney sjunger avslutningssången. Jättebra. Nej, det är också ett spel som jag tror många blir besvikna på. Även om det har väldigt, det har riktigt tajta kontroller och bra multiplayer och sådär så är det många som blir besvikna. Ja. Jag till exempel blev besviken. Ja. Det blev. Alien Isolation. Ja. Det har fått ganska bra omdömen, då måste säga. Skräckis. Ja, ingenting som jag vågar spela, helt enkelt. Det verkar skitläskigt. Jag ska ta tag i det, vilket år som helst. Ja, exakt. Det verkar väldigt långt också. Ja, bra. Ännu bättre. Så är det med det. Middle-earth Shadow of Mordor, som både du och jag spelar och gillar. Och har hatat på. Oväntad uppstickare. Fan, jag ångrar verkligen att... det kändes verkligen så här. Vi hörde talas om det här i våras. Det var Jakob som skulle göra en lista på efterlängtade spel för hösten. Vi bara, den där titeln kommer ju bli skit. De kommer ju göra Lord of the Rings licensspel, liksom, vad är det för skit? Visst säger att det var jättebra. Ja, riktigt, riktigt bra spel. Trevlig stridsmekanik och ett av de jag överraskas mest av i år. Ja, verkligen mest positivt överraskade. Civilization Beyond Earth. Ja. Precis som alla Civ-spel, ganska crap i början. Kommer säkert bli bättre om några patcher och DLC-er. Jag tror folk generellt upplever det som lite platt och lite innehållsfattigt. Ja. Men som sagt, det är så med Civ-spel. Civ 5 är skitbra. Och mentalstöd i Beyond Earth också. Precis, mentalstöd. Utan att vara Frostbite. Ja, just det. Vi glider vidare. Call of Duty, Advanced Warfare. Ja, varje år måste det komma ett nytt Call of Duty. Mm. Och den här gången så verkar de faktiskt ha kommit tillbaka lite grann, känns som. Det har fått mycket bättre kritik än tidigare titlar. Att det här att de har gjort lite nya grejer, helt enkelt. Mm. Så det verkar bättre. Jag har inte spelat överhuvudtaget förutom det jag gjorde när jag körde testar. Ja, precis. Där prestanda precis. Även GTA 5 har kommit till nuvarande generations konsoler, alltså då PS4 och Xbox One, inte till Wii U. Det kommer även till PC då, tidigt nästa år, och det var en av mest omtalade lanseringarna, helt enkelt för att det är GTA. Ja. Och det är ett bra spel liksom. Ja, och det är bättre på de nya konsolerna. Det är det. Det är det. Och när det kommer på PC sen, hoppas jag att det blir ännu bättre. Ja. Med alla miljarder moddar som kommer till. Oh ja. Fortfarande ett jävligt bra spel. Och ni som ändå inte har spelat det för att ni väntar på PC-versionen. Ni har något att se fram emot. Ja, verkligen. Det är ett riktigt, riktigt, riktigt bra spel. Far Cry 4 har lanserats. Ja, precis. Det var väl ett av de mindre bugga Ubisoft-spelen. I början så var det ju total katastrof, vill jag minnas, på vissa system. Men att de rättade till mycket ändå. Har fått hyfsat kritik som ett spel i alla fall. Även om det har haft tekniska problem. Ja. Assassin's Creed Unity. Ett av de mest buggiga Ubisoft-spelen. Ja, faktiskt. Till och med så buggigt att Ubisoft fick gå ut och ge bort gratis DLC. Så, ja. Och den som hade köpt Season Pass fick typ ett spel gratis. Och annars så vet jag inte riktigt med Unity. Det är väl också lite blandad kritik. Men jag tror att det många framförallt var besvikna på var just prestandan och buggarna som var snarare än kanske spelet i sig. Ja. Så det är svårt att skilja betygen från varandra eftersom det blir någon form av samlad röst som pratar. Men förhoppningsvis ska även där, jag tror det är den tredje eller den fjärde jättepatch på gång nu som ska rätta till ytterligare problem. Sen även The Crew lanserats. Ja. Är det ett Ubi-spel? Det är ett Ubi-spel! Och det var bugget till lansering. Ja, herregud. Mer än en hattrick där skulle jag säga. Ja, precis.
Det har jag velat säga andra grejer. WoW har växt. Ja, just det. Warlords of Draenor. Jag kan inte uttala det för att jag är inte insatt. Jag har även fått, vad hette det som var en jättestor PS4-titel? Drive Club. Ja, precis. Kanske årets mest misslyckade lansering. Exakt. Det försvinner. Får Ubisoft att se ut som riktiga jävla stjärnor. Det skulle varit en launch-titel till PS4. Så försvinner den ett år och sen så bara total jävla katastrof. Det fick för övrigt regn för någon dag sedan i en patch. Regn. Men tydligen är det bästa regnet som någonsin har skådats i ett spel. Jättebra regn. Jättebra regn. Ja. Fan alltså. Det har vi väntat på. Nej, men det var det om det. Vi har säkert missat lite spel. Ja, vi har ju plockat ut, cherrypickat spel. Några titlar nu. Exakt. Så är det. Säkert en jättestor titel. Mm. Garanterat. Hur det kan vara så. Men vi heter inte Spelklockers. Även om vi har en liten subsektion som spelar ibland. Mm. Gamer mycket. Ja. Även släppt massa Battlefield 4 DLC. Ja, jäkla massa sådana. Ja. Var det? Den sista släpptes nu, eller hur? Jag spelade den. Final Stand. Just som visade sig att det inte var den sista, för det kommer mer in. Ja, vad bra! Ja. Ja, det är den sista, fast det är den sista. Tur. Nästa år får vi även se Battlefield Hardline. Ja, just det. Precis. Det skulle ha släppts i år. Det blev inte så. De började polera lite mer. Kanske var befogat också. Ja. Något som skulle släppas tidigt nästa år var Witcher 3, men det är förskjutet så det släpps lite senare nästa år. Just så det har vi sett fram emot. Ja, det har varit ganska mycket förskjutningar överhuvudtaget. Och vet du vad som inte är med här på? Nej. Dragon Age Inquisition. Ja, just det. Det måste vi nämna. Det var ett stort spel. För det har faktiskt prestandatestats också. Ja, det. Frostbite. Jag är lite taggad på att gamea det. Jag har inte spelat spelen innan, men vad jag förstod när jag hörde mig för på Twitter så var det att det spelar ingen jättestor roll. Nej, det gick det bara att köra liksom. Ja. Det ska gå. Det var inte som Mass Effect där man har samma karaktär och det är nej, precis, man byter det karaktär men är kvar i samma värld i okay. Dragon Age. Men man kanske får läsa någon text om vad som egentligen har hänt så man har lite koll på saker och ting. Lite förvirrande blir det ju såklart, men jag har verkligen inte tid att spela igenom både 1 och 2 och 3. Det är ju mycket tid som krävs i de här spelen helt enkelt. Ja. Det är så jag menar Mass Effect, bara de är ju hur går det helt egentligen göra. Jag är på 2:an. Det är liksom, jag måste hinna sätta mig ner och spela många timmar i sträck för att liksom komma in i spelet. Och när ska man hinna med det? Det blir inget alltså. Det är svårt. Ja, jag hade förväntat mig att kunna diskutera det jättebra slutet med dig. Ja, jag kommer dit någon gång. Jag väntar. Ja. Ringer du? Jag ringer, så fort jag vet. Bra, då hörs vi. Det är slut. Det är slut. Det har inte hänt någonting mer i år. Ingenting har det. Tyvärr. Vi har ju testat massa produkter. Vi kan inte prata om allting. Nu får vi stå här hela tiden nästa nyår. Och det är inte så aktuellt. Det ska bli gott med lunch faktiskt. Det ska verkligen bli gott med lunch. Men, hon är ju bara snart 1:30. Det är verkligen dags för lunch. Ja. Vi ska ta oss en liten aperitif före lunchen. Aperitif, kan man ens säga det? Vi kallar det för en aperitif. Ska du eller jag? Jag kan korka den. Jajamän. Det var länge sedan vi öppnade bubbel på film. Förra gången tror jag vi sköt korken rakt upp i innertaket. Gjorde eller någonting. Nej, vi gjorde inga märken i innertaket. Nej, inga märken. Jag flyttar på de här. Ja. Man vet aldrig med såna här konstiga saker. Jag hoppas ni är beredda nu med er egen flaska hemma och korkar upp så att vi kan tillsammans fira med Allonsaft. Det gick bättre den här gången. Tjong! Jag trodde du skulle skjuta upp den någonstans. Ja, precis. Jag tänkte vi kan vara lite mindre våldsamma i år. Det är redan helt. Kommer du ihåg på förra kontoret när vi sköt iväg en kork som flög över ett tak och landade typ på andra? Vi sköt ut igenom fönstret det. Liksom. Nej, det gjorde vi inte. Nej, just det. Det gjorde vi inte. Men om vi hade gjort. Du som fick korken i huvudet, vi sköt inte ut den. Det gjorde vi faktiskt inte. Skulle aldrig göra något sånt. Vad tror vi om nästa år då? Vad händer nästa år? Ja, vi var redan inne på lite spel. Ja. Jag är lite taggad på nya Witcher. Återigen där är ett problemet att jag inte har spelat första eller andra, så det borde jag göra. Ja. Men jag vet inte när. Nej, det är svårt att hinna med liksom. Jag är taggad på GTA 5 till PC. Jag har spelat det PS3, PS4, men jag kommer spela det på PC. Det är rätt stört att man kan spela om ett sånt långt spel flera gånger bara för att komma till en plattform. Det är sjukt kul faktiskt. Det är det. Alltså nu när multiplayer faktiskt kind of fungerar så ja, man kan slå ihjäl så sjukt mycket tid på bara göra en jävla massa dumheter. Det är väl det. Jag är lite taggad på CS också. Jag tror det blir OLED 4K-tema. Ja, det blir nog mycket sånt. Ja. Så det hårdvarumässigt vet jag inte riktigt på CS. Vi återstår att se det lite. Det är svårt att säga. Det kan bli lite sådana wildcards ibland som bara dyker upp helt enkelt. Tegra. Det är en presskonferens med Nvidia. Kan det bli första året utan Tegra? Nej. Nej, jag tror inte heller. Det kommer vara typ Tegra K1 plus. Ja. 100 megahertz. Gud vad roligt. Annars är det lite annat som kommer. Det är grafikkort som vanligt under våren. Vi väntar väl på AMDs nya kontring på Nvidia. CPUer blir det också. Intel ska lansera både Broadwell på bredare front och Skylake under första halvåret.
med DDR4 då på Skylake. Sen får vi se lite vad som händer. Ja. Det blir fullt upp som vanligt. Vi ska, som vi sa innan, rulla ut vår nya sajt förhoppningsvis under nästa år. Sveklocket 6.0. Kommer bli jäkligt kul att få det klart på många sätt. Ja, precis. Det kommer bli ett lyft både bakom kulisserna och framför, tror jag, för er. Framförallt bakom, kan man säga. Ja. Vi kommer ju hålla kvar väldigt en design, i princip samma design som ni kommer känna er hemma. Ja, det kommer ni göra. Så det ska bli väldigt kul. Ja, så det är mycket att se fram emot, helt enkelt. Det är faktiskt det. Det blir ett bra 2015. Det blir ett riktigt bra 2015. Och något vi ska, som vi har sagt, försöka göra under 2015, det är att återuppliva våran lätt insomnade podcast också. Ja, precis. Det är många som frågar efter den. Väldigt många faktiskt. Vi vill givetvis podcasta, för vi tycker det är kul att prata. Mm. Det har varit lite svårt att hitta vilken nisch vi ska sikta in den på bara. Men vi har en plan där, så förhoppningsvis så kommer det rulla igång under nästa år också. Yep. Så med det, skål. Skål. Trevligt avslut och gott nytt på er, så ses vi igen 2015.